Jag vill hälsa er hjärtligt välkomna till Finlandsinstitutet, kära seminariedeltagare. Jag hoppas att ni också småningom hör vad jag säger. Alltså hjärtligt välkomna till Finlandsinstitutet och dagens seminarium som har rubriken Lärarutbildningen i Finland och Sverige, skillnader och likheter. Dagens seminarium är det tredje i en serie seminarier som Finlands ambassad, Finlands undervisnings- och kulturministerium och Finlandsinstitutet arrangerar tillsammans. Vi inledde den här serien i höstas med ett allmänt inledande seminarium och ett som handlade om tekniken i skolan. Det här är alltså det tredje och nästa seminarium arrangerar vi den 19 april och i den mapp ni har fått utdelade till er så finns det också en inbjudan till detta seminarium. En av Finlandsinstitutets huvuduppgifter är att sprida kännedom om finländsk kultur och samhälle. Från att ha varit ett traditionellt kulturinstitut inledde vi i höstas en relativt omfattande seminarieverksamhet där syftet är att skapa ett ömsesidigt erfarenhetsutbyte mellan Sverige och Finland till nytta för båda parter. Vi vet förstås att intresset för det finska skolsystemet i Sverige är mycket stort och att många vill lära sig mer om hur det fungerar på andra sidan Östersjön. Det faktum att hela 130 personer har anmält sig till dagens seminarium ser vi som ett bevis för detta. Läraryrkets status och läraryrkets popularitet är ett av de områden där Finland och Sverige skiljer sig en aning åt. Till de finska lärarhögskolorna går det normalt 7, 8, kanske upp till 10 sökande till varje plats. Medan många lärarhögskolor i Sverige har svårt att fylla sina utbildningsplatser. Vad beror det här på och vilka konsekvenser får det? Varför har läraryrket högre status i Finland än i Sverige? Och vad kan vi lära av varandra? Hur vi förbereder de blivande lärarna för det yrkesverksamma liv som väntar där ute ska vi diskutera här under eftermiddagen och vi får också möta två relativt nyutbildade lärare som i ett samtal jämför erfarenheterna från de första åren i yrket. Vi har ett par ändringar i programmet. Olli Mäte från Helsingfors Normallyceum som skulle ha talat om övningsskolan ligger hemma i 39 graders feber. Varför vi har bett Matti Rautiainen att i sitt inlägg också berätta om hur systemet med övningsskolor fungerar. Lärarförbundets ordförande Eva-Lis Sirén har blivit förhindrad och hon ersätts idag av Lärarförbundets första vice ordförande Ann-Charlotte Eriksson. Jag vill också passa på att tacka våra medarrangörer, Finlands ambassad här i Stockholm och Finlands undervisnings- och kulturministerium för gott samarbete. Än en gång hjärtligt välkomna till Finlandsinstitutet och dagens seminarium och därmed överlämnar jag ordet till dagens moderator Ann Wollner, inrikesreporter på Sveriges Television med just skolfrågor som specialitet. Hjärtligt välkomna. Hej allihopa. Ja. Hej allihopa, Ann Wollner heter jag som sagt och jag ska hjälpa er med frågor här under dagen för tanken är ju att när ni går hem sen så ska ni ha fått svar på de frågor som ni har och tanken är att det ska vara två workshops där ni kan diskutera med varann och utbyta erfarenheter som sen då ska leda till en paneldiskussion som vi avslutar det hela med. Jag vet inte hur många av er som twittrar, men om det är så att ni är intresserade av det så har det skapats en hashtag just för det här tillfället om ni vill göra det. Och det står ju där längst ner, Fininstseminarier, det är hashtaggen. Och vi börjar då med det finska lärarutbildningen och välkomnar Matti Rautiainen upp. Han är biträdande chef för lärarutbildningen vid Jyväskylä universitet. Och Jyväskylä ligger 30 mil norr om Helsingfors ungefär.
Han har jobbat med lärarutbildningar sedan 99 och är i grunden historie- och samhällslärare. Nu kommer Matti att han förstår svenska men vill själv prata engelska. Jo, hör ni mig? Ja, bra. Yes, I feel, of course I feel so sorry I have to use my English instead of Swedish, but I hope you understand. I come from the University of Jyväskylä, and the reason why teacher education started from Jyväskylä in Finland 150 years ago was what was its position. It was enough far away from the coast side, and Russian Empire wanted that the teacher education shouldn't have too much relationship with coast side Swedish speakers. So it is maybe the very, very strong cultural root inside of me that's living in the Jyväskylä. Well, that was just a joke, but anyway, I come from the Jyväskylä, and I'm trying to give you an overview of teacher education in Finland. Overview means that I try to in my presentation give you an information of the structure we have in teacher education in the university and in the training schools. Also try to give an overview of the basic ideas behind the education, and also some tips critical tips of our own system, and maybe some other paths which I don't yet know, because I have 35 minutes time to go before Anders will continue after me. So we'll see what's going to happen. Anyway, as I said, we started 150 years ago from Jyväskylä. There are ladies from the gymnastic lessons in a very beautiful form. It's from the 30s or 20s, that picture, but the history of teacher education in Finland is quite easy to understand, because there is only two big reforms happened. The first was 1863, when it all started, at the same time when the basic education, folkskolan system, started. And they both had the same father behind those reforms, priest Uno Syngneus, who was the first director in the teacher training college in Jyväskylä. And according to his plan, both teacher education and both basic education system started. And in that time, he was quite a radical person, because he thought that also the teachers should be male and female, but also the school should be for both sex. So when we think about the historical perspective, that starting point is important, because the basis behind the ideology of education was based on equality between men and women, and or girls and boys. Well, you know, equality in that time is different than today, but anyway, there is this deep root in the educational thinking in Finland. And the second reform was in the 1970s. So the system from the 1860s till 1970s was very, very very stable. I mean, there wasn't any big changes between that 100 years period. But in the 1970s was the big moment of academization of teacher education. Both class teacher education and subject teacher education became part of the departments of teacher education. And the qualification for class teachers has been till 1970s master degree, and also there was this change in the subject teacher education.
So it's very simple history, and I think that's one of the reasons why it has been in one way quite successful, because it has been so stable. There hasn't been too many big changes, and the politicians have shared quite a similar view or vision of what teacher education is in Finland. So we don't have any big discussions, which is also which is not always a good thing for the education. But anyway, we don't have big discussion in the society concerning school or teacher education when we are talking about the structures or the ideas behind the education. So it's you know, I will later call our system a symbol of machine. So in one way or another, it's a machine which is just going on, because the machine is going on because all those who are driving it are one way or another sharing the same idea. And of course, you can interrupt me whenever you want and ask or give a comment. One idea has always been that there should be a department, or at the older days, seminar all around Finland, so the students could come to the nearest department and get their qualification and then go back to their own cities or communes. And here is the map where you can see all the departments which are now running on in Finland. There is now, first time, there is now a bigger white area over here. There used to be Kajaani, which is still, till the end of this year, a filial of Oulu University, but not anymore from the August of 2013, because nowadays universities have more stronger autonomy than they used to have, so they will decide when they will drop out the faculties or departments if they want. And in the ages of lower budgets in the university, there is possibility that those filials will be all finished in the future as Kajaani, because Tampere had a filial called Hämeenlinna. It's also transferred from Hämeenlinna to Tampere, and there is this Savonlinna, Rauma, Kokkola. They are also filials. So it's not anymore the area equality which is running the principles of teacher education, but more and more the universities with their aims. And because universities have to get better results to get money from the Ministry of Education, so they will have to do better and better results. And as we all know, teacher education hasn't been the best part at the universities to create research which is internationally competitive or which has been internationalized at all. So there will be a lot of huge questions in the future, which I will be coming back in the end of my presentation. And then there is, of course, Vaasa. Vaasa, there is a Swedish-speaking department. So why we have teacher education? What's the big aim, or what's the ideal we are universally, teachers have a lot of similar characters. They are usually sharing same values. They are, maybe it's better if I'm here. As I said, teachers are sharing universal values. They have the same aim
usually in their work. They are trying to do the best for the child. But how they do it and what kind of society or what kind of values are behind those activities and work are sometimes different. In Finland, teachers' profession has been developed in the way where the concepts like autonomy, independency, knowledge competence, knowledge-oriented competence, and one way or another, working by alone has been very strong characters when we look at the historical perspective. So, very long time it has been like what you get from teacher education is what you get from the education at all. It has meant that when you leave teacher education and when you are qualified for teacher, you have to be all alone. You won't get any education more, or you won't get any help from your colleagues. And that has been quite a strong ethos decades and decades in Finland, and is of course still. Well, there is good sides in that culture, because it's easy for the individuals if you can manage the work in the classroom well. So you just go to school and do your work and leave the school at 1 o'clock to do something else. You don't have any, Finnish teacher, of course they have meetings, school meetings and so on, but not too much. The most important thing is the teacher manage his or her class and that's all. When you go to Finnish school, you cannot see too much cooperation between teachers. You cannot see too many projects which are schools' projects. You don't see too much participation culture because there ain't too much participation cultures. Finland schools and teacher education has the lowest results when we compare to participation culture in Europe or in the OECD countries. But it doesn't mean that they are. But it doesn't mean that schools or teacher education is running. It isn't running well. We can produce experts who really can manage the basic work. They really can, teach and supervise or guide the processes of learning in the classroom. But as I said, the opposite side is of course that they're in this kind of collaborative culture in the school, which is of course teacher education's aim. Teacher education nowadays is trying to break this old tradition by creating more collaborative culture, by co-teaching, by group working, by focusing on working as a group, not only as an individual. But it's not easy to get rid of that culture, because when the school is based on the evaluation and assessment of individual, then of course the teacher education has given the education to do within the school. And if the school is still running in the same ethos, so our teacher students are of course worried about what are we going to do in school if we anyway have to evaluate or give an assessment for an individual, not for a group or not for activities in the politics activities in the school participation and so on. So actually the education's aim is nowadays an ideal which we are trying to achieve, but
the same time we recognize there is so much to do, because of course we are blind. We are doing the same. I mean, the teacher education departments are like big schools. They are working like schools, or at least they have been working like schools. Students are studying school subjects. They are studying very ordinated way. They have schedules which are full of demonstrations and lectures and lectures. So there should be more time for thinking and less time for routine doing. My colleagues from the European countries are usually saying for me, why to do anything in teacher education? Why are you trying to change something in the teacher education? Because you already have the best possible system in the world. Well, okay, it's true that our children have achieved the best possible results in the PISA and TIMSS evaluations, but it doesn't mean that it's teacher education's result that this has happened. Well, of course, it's one of those one of those stakeholders in this process, but not the one. You cannot see the consequence from the teacher education to school. There is also a lot of other things in the society and in the system which are affecting in this for these results. But of course, teachers' profession has a very high status in Finland, so it means that it's very popular and attractive career for the young people. Still, 2012 there was over 7,000 applicants for primary teacher education. So only the best one can get the place. Only the best one can get in to universities. Master degree is necessary for qualification, and we are happy that they are almost all doing it. So we don't have we have enough qualified teachers in the society, both in classes 1 to 6, where class teachers are teaching, and from 7 to 9, where the subject teachers are teaching the classes. We are trying to integrate the theory and practice, and we have a very good system for it. We have all the universities where is a department of teacher education has their own training school. So practices in the teacher education, the students are done in the training schools. So you can see the school where the students are going from your own office's window. So in principle, it means that you have possibilities for cooperation between practice and theory. And it should mean that pedagogical knowledge and subject knowledge should be integrated there. Which is a good question, because as I said, we have had very knowledge-oriented history in teacher education. So it means that the orientation has been very psychological. So teacher education gives you the didactical tools to do the work in the classroom. But it has been very technical. No, didactics give you the tools. Nowadays, we are trying to give more focus to reflect how pupils, or how we are actually learning things. So if I could
with one sentence give you the change, the most important change we are trying to do in teachers' education is that we should have more questions to put on the desk than the answers to give for the students. And that's curiosity, that's the curiosity or wondering or how would you say are the most important things and characters in the learning process. If you don't have it, then you have too technical orientation. Usually we call our teachers education as a research-based teacher education. When you go to Finland and ask from teacher educators what does it mean, you will get as more answers as you have the as you have the teacher educators. Well, the basic idea is of course very simple. You teach students and teachers profession should base on research, not only reading scientific articles and books, but also doing it in practice. Well, what does it mean when what you do? What does it mean in practice, in your work? Does it mean something very scientific orientation when you collect some kind of a data and analyze that in a method with methods, with scientific methods or qualitative or quantitative methods? Yes and no. There should be more, orientation of joy to do it, not orientation of doing it. And I mean that our academic history of teacher education is now 40 years old. So it means that that the roots are still very young. And it means that when the in the 1970s the academization started, of course it rubbered the model from the other scientific other department and the way they had created the curriculum, and it was more technical. There was there were methodical studies and so on, but there should have been more discussion and conversation between students and teacher educators. What are the most important fields or questions we should focus on during the teacher education period, and how we do it? Okay, we are now doing it. There is more and more research groups in Finland which are focusing on questions which comes from the authentic situations and things from the school. Very shortly, here are the qualifications for kindergarten, preschool, comprehensive school, and upper secondary school. They are all MA degrees, but the structure the structure is different, as I will show you soon. Here is the recommendation given in 2005 by VOKKE. 2005 was the year when the Bologna process started also in Finland. So there is a bachelor degree and master degree differently in the examination. And the following examples are from our department, and I will
at the same time go through the training schools idea. Only sent the slides, but maybe it's easier because I have here some examples from the practice, so I try to give you a picture of how the training schools are working on. So it's 300 credits class teachers are doing, and here is the model, which is very similar all around the Finland. Primary school teacher have this multidisciplinary school subject studies, which is 60 credits, and those are the studies where all the subjects which are compulsory in the grades between 1 to 6 are studied. So it's only 60 credits, so 1/5 of the whole examination or degree. And there is a lot of studies in the education, which is the master's major for class teachers. I will go these slides through very fast because. Yeah. Ja. Ja. 300 poäng. Ja. Det är som idag motsvarar samma som vi har i Sverige. Ja. Det är ja. Ja. Yeah, it takes 5 years to go through these studies. I think you have 240, don't you? So education is major, then they have minors like multidisciplinary school subject studies, which I say contains the subject studies of compulsory subjects from the grades 1 to 6. And the bachelor's degree and the master's degree, they are quite similar. But of course in the master's degree you do the master's thesis, which is 30 credits. We have competence-based curriculum and we have 5 important competence which are thematic and going through the studies from the first year to till the 5th or 6th year. It's not school, so it's university. So typically they are leaving university after 5.6 years. So it's more than 5 actually, but the ideal would be this 5 years. So ethical competence, intellectual competence, communication and interaction competence, cultural, communal and societal competence, pedagogical competence. So everything everything you need in the world, everything you need in the life. It's missing impossible sometimes, I think, so we know it. But anyway, you have to have something to, you know, aim. How to do it? We cannot give everything for teach students, but what we try to give is the skill of reflection. And when we have, you know, parties with teachers and teacher students, and when the students are doing some
humorous dramas. Those dramas are usually, or acts, plays, they are usually, you know, giving lots of love for reflection, because we want them to reflect everything. We want them to reflect everything they do in the studies, in the practice, in their life, and they are usually very exhausted for it. But anyway, that's the basis of their skill, of their profession, to reflect. And there is also a very big difference between the orientation to reflect. Usually female students are much more better and much more interested in to do it, and male students are willing to have those didactical tools immediately for them, so they can go to school and start to teach. Matti, ska du ta några ord om övningsskolorna också innan? Yeah, I will do it right now. Yeah, magic. Yeah, but I won't use those Olli's slides because I have something in my presentation. So yeah. So the practical way we are combining practice and theory is the practice in the training school. So when students go to school, they have supervisors from our department and from the schools. So our teachers and school teachers are working together in the guidance process or supervising process. And the division of work is that department's teachers are giving the theoretical perspective, and the teachers in the school are more focused on practices in the work. But this is just a very, very simple division, because the teachers working in the training school are very qualified, and some of them have doctoral degrees and so on and so on. Very lot of experience and so on and so on. Yeah. The difference between class teacher programs and subject teacher programs is that when class teachers do their master degree, subject teachers have only 60 credits, so-called pedagogical studies. They do, well, the structure is similar. I mean, they have practice, they have educational studies, so on and so on, but only 60 credits. So their major is the subject they will teach in the school. So teacher training schools are part of the faculties. They are independent actors, but part of the faculties of education. And as I said, every teacher, every university which have a department of teacher education have their own training school. Matti, en fråga. Hur många sådana här övningsskolor finns det då? Yeah, I just realized that I took those slides away where I had these practices, so maybe we could put that Olli's presentation over there. Sorry. Okay, so you know it's shining when the training schools are coming. Good. Yeah. Well, the same map is for the training schools as was for the
departments of teacher education. They are all around the Finland, except that Kajani area nowadays. Because I have only some minutes left, so I will go for the practices, so you will see the idea how the so there is typically four practice period in every department and every school. And there is typically similar idea. First you have to focus on yourself, and then you will broader the perspective the more you study. So in the first practice, teachers are usually making lots of observation. They are following teachers' work from the wall. You know, they are sitting there and following what's happening, and they will do only some own lessons, usually together with somebody else, but also by themselves. So it's orientation. In the other practice, you will focus on planning and teaching, and also for the assessment or the evaluation. But it's the so-called basic practice. Teacher students trying to learn how to teach, how to work with class, how to work with pupils. And the same is continuing in the third practice, but the focus is usually more in the evaluation. And in the final practice, you will have more challenges in the school contexts. But as I said, One of the things we should develop more is to give teacher students more experiences how to work in the school context. Training schools are a good system, but because all students are working or practicing there, it's impossible to learn how the school is running. It's impossible for teacher students to go to a teacher's room and see what's happening there, or for special education classes. So it's so focused on classroom working in your own subject, in subject teacher education, or in your own class from 1 to 6. So finally, I will just give you the biggest challenges for the future. And I argue that our teacher education is too psychologically oriented. It's classroom oriented. You know how to teach pupils. You know the didactical tools. They are good. Our teachers are very good in the classroom working. When they are trying to achieve the aims set up in the curriculum, but the understanding in the from the sociological perspective is one problem. Schools are minor societies, or at least they should be. Our teachers don't get the education which is societally oriented. So some of the phenomena
teachers just don't understand because they don't have that kind of studies in the teacher education. It's the same with IT, ICTs, you know. Well, now during the last 2 years, especially in the upper secondary school, the iPads and technology has reached the schools very rapidly. But the pedagogical innovations or processes are still very rare in school. Same with scenario working. We should have more scenarios, what kind of teacher education, what kind of schools we are willing to have in Finland or in the Europe. And that's also something we are missing. We are too strong living in this day, but we should live more strongly in the future. To make more scenarios, what kind of school we have in the 2020 century. Okay, maybe it's time to give the speech for Anders. Ja. Yeah, thanks. Janina hälsar att om ni vill fördjupa er poängbeskrivningar och sånt så har ju hon tillgång så att det går att mejla ut din presentation. Ja, Janina mejlar till alla, vare sig ni vill eller inte. Då är det Anders Gustafssons tur. Anders är ju vice rektor vid Stockholms universitet och har jobbat lite drygt 5 år med lärarutbildningen i Stockholm. Och han är professor i pedagogik. Prövar vi nu om det hörs. Låter det som det är, här låter den inte som den är på, men då kanske vi ska sätta på den. Borde vara på. Jag stoppar in den i munnen. Nej, det är ingen större skillnad, va? Nu hör ni. Ja, jättebra. Det är det viktigaste att ni hör. Tack så mycket. Då ska jag försöka knyta an lite grann. Det är inte jättelätt att veta vad jag ska riktigt fortsätta. Jag visste ungefär vad Matti skulle ta upp. Min tanke är att helt enkelt jämföra några olika aspekter. Jag gör det från ett Stockholmsperspektiv, Stockholms universitets lärarutbildning, men som ni vet så är ju lärarutbildningen i Sverige relativt lik mellan lärosätena, så att i hög grad så kan man hoppa. Jag ska försöka göra lite klart när jag pratar om Stockholm och när jag pratar om lärarutbildning i Sverige. Det jag tänker att jag kommer tillbaka till, eller det jag vill säga någonting om, är reformtakten. Det har Matti lite grann varit inne på redan. Lärarutbildningarna och professionernas attraktion, söktrycken, längden, akademiska nivån, utbildningarnas innehåll, den praktiska utbildningens status, övningsskolorna, VFU som vi säger, och så avsluta någonting med: kan Sverige lära någonting av de finska modellerna, eller om det nu finns en modell? Det är lite slående, tror jag, den poäng som Matti gjorde om att det är bra förutsättningar för den finska lärarutbildningen att den får vara i fred. Jag tror att det är en väldigt viktig poäng. Man tittar på reformerna som har varit i Sverige under de senaste åren, så ser ni att de är relativt täta. Många av er har ju varit med i både lärarutbildning och skola under den här tiden, och ni vet att man hinner nästan inte lära sig det ena systemet förrän det ersätts av ett nytt. Och det här skapar inte idealiska förutsättningar säkert i skolan heller. För att man tänker sig att det är en eftersläpning på 4-5 år innan de första kommer ut. Och så byter man var 10:e år. Så det är ganska lätt att förstå vilken blandning, kan man säga. Om man vill ha ett väldigt
lite positivare ord, röra kan man säga om det är lite negativare. Det blir i kompetens- och utbildningssituationen i den svenska skolan. Och jag tror att det här har haft betydelse. Vad kan man lära sig av det då? Ja, förmodligen är det så att lugn och ro ger en viss stabilitet. Och blir väldigt viktiga förutsättningar om man... Åtminstone om man vill driva lärarutbildning. Sen kan vi komma tillbaka till det där med vilken betydelse tror vi att lärarutbildning har för de goda resultaten. Det som väcker stort intresse idag för den finska lärarutbildningen, om jag får säga så, det är väl att resultaten i skolan är väldigt bra. Men det är lite oklart med den här länken. Någon betydelse, det håller jag med Matti om, det måste du ha. Men det intressanta är ju vilken. Söktrycken, hur attraktivt är det att bli lärare? Jag letade men hittade inte så jättemycket statistik i samband med att vi hade vår senaste lärarutbildningsutredning som ju lite talande nog fick namnet en hållbar lärarutbildning, förhoppningen att den inte skulle ersättas av en annan antagligen på en gång. Där gick man igenom och såg att det var åtminstone 8 sökande till varje plats i genomsnitt i Finland. I Helsingfors låg det ännu lite högre. Tittar man på hur det ser ut i Sverige så ser man att det verkar vara ett lite intressant mönster. 82 var det 6 sökande till varje plats i Sverige också. 2008 när den här utredningen kom, då hade det sjunkit till i stort sett en plats per sökande. Och som någon av er sa i början så har det ju varit så att det har också saknat studenter på vissa som man, i princip alla har kommit in. 2012 var det rikssiffrorna en plats per sökande fortfarande. I Stockholm var det väldigt annorlunda dock. Där var det 6 som sökte varje plats. Och jag tror att det här är, även om det kan vara kul att ha höga söksiffror när man på ett universitet man jobbar, så tror jag att det här är inte bara Stockholm, utan det kommer att bli, det har vänt helt enkelt. Det vi har pratat om som att det är jättelätt att bli lärare i Sverige, det är inte riktigt längre så, utan det kommer att bli svårare och svårare förmodligen. Riktigt var det här? Det är de 6 per plats. Vilka platser pratar vi om? Då pratar vi om ämnes- och grundlärarutbildningarna sammanslagna. Ja. Får jag fråga? Absolut. Det här är inte förstahandsvalen, utan det här är alla sökande. Förstahandsvalen går ner något, men det tror jag på alla de där siffrorna. Vad säger du? Ja, men jag tror att de där är rätt jämförbara, de där siffrorna med varandra. Här har jag försökt ställa ihop för grundlärarutbildningen, klasslärarutbildningen som man säger i Finland. Hur ser den grova strukturen ut? Alltså det här är de stora skillnaderna är, tror jag. Som någon av er just med den där frågan, är det verkligen 300? Det är den stora skillnaden. Det är verkligen 300. Och vi pratar ju om samma poäng, samma högskolepoäng som vi ser i Sverige. Så den stora, börjar man titta på grundklasslärarutbildningen som den är i Jyväskylä och i Stockholm, så är ju längden, det är ett år helt enkelt längre. Och vad ligger det här året? Ja, ämnena är inte så jättestor skillnad. Utan den stora skillnaden är ju det här gigantiska pedagogikblocket. Det innehåller ju, måste man komma ihåg, masteruppsatsen, det innehåller, för man läser det som huvudämne, säger vi, pedagogik som huvudämne, så skriver man en stor 30 HP-uppsats inom ramen för det här, men man får också en väldigt omfattande pedagogikutbildning. Den är ju, man får jämföra den i första hand med de 60 högskolepoäng i utbildningsvetenskapliga kärna som finns i Sverige. I Stockholm skulle ju det inte innebära att allt det ligger inom ett gammalt pedagogikämne. Sen är det ju, nu är jag pedagogikprofessor så jag kanske skulle vara lite frestad att säga att det vore mycket bättre om man fick all pedagogik i Sverige också. Men det är inte så lätt att jämföra pedagogik. För pedagogik är ett samlingsnamn i Finland för till exempel det som vi räknar in i ämnesdidaktik också. Många av didaktikerna räknar ju inte det i Finland som ett eget ämne.
Utan allt det här finns ju i pedagogiken. Man får tänka på att när ni har det här stora blocket, 157 högskolepoäng pedagogik, som finns i grundlärarutbildningen, så innehåller det mer än vad vi i Sverige skulle räkna i en pedagogikkurs. Räkna dit komparativ allmändidaktik, räkna dit ämnesdidaktik, men det är ändå väldigt mycket. Det tror jag är liksom en skillnad att titta på. Sen är det ju nivån. I och med att man har alla de här 300 högskolepoängen, så hinner man ju upp på en masternivå. Den nivån strävade vi ju mot, kan man säga, i den förra lärarutbildningen. Men den strävan är ju inte riktigt lika tydlig i vår lärarutbildning som vi har idag. Här är det ju inte så att man får en masterexamen om man blir grundlärare hos oss. Jag undviker, tror jag, att kommentera vad det där betyder. Men det är viktigt att konstatera att det är de där skillnaderna. Så på grundlärare- och klasslärarsidan så är det längden som är den stora skillnaden. Vi har ju väldigt mycket mindre i det stora pedagogikblocket. Tittar man på ämneskunskaperna så tror jag man måste gå in mycket mer i detalj för att se om de skiljer sig. I Sverige är det ju så, som ni vet, att det är lite skillnader mellan efter 3 och 4 till 6. Men i stort sett är det ju så att man får en termins studier i de viktigaste ämnena, svenska, engelska och matte. Så lägger man till NO eller SO. Jag får intrycket av att det är lite mera, men det kan inte finnas mycket mer, för det är inte så otroligt många fler poäng i det finska systemet. Ja. Det finns platsutbildningar på olika lärarskolor där man kan sitta hemma och bli förskollärare utan att vistas ens på lärarskolan. Nu vet vi inte, tror jag, så väldigt mycket om hur det där fungerar, och det har också varierat väldigt mycket. Alltså det finns nidbilder, skulle jag nästan vilja säga, av att man nästan inte gör någonting på en lärarutbildning. Det är inte min bild att det var så på den gamla lärarhögskolan i Stockholm, och det är definitivt inte så att man kan sitta hemma och inte göra någonting och bli förskollärare. Det är rätt höga krav och det är rätt mycket studier. Men vi har inte några riktiga jämförelser, och framförallt inte så vi kan säga att så där är det i Sverige och jämförelse med i Finland. Man får helt enkelt erkänna att vi vet inte det där. Det varierar säkert, men det varierar nog inom länderna också. Ja, det som var min mening med frågan egentligen, att det måste ju ändå finnas några jämförelser, studier och jämförelser mellan Finland och Sverige, hur man tillgodogör sig undervisningen. Alltså antalet lärarledda lektioner exempelvis. Det måste ju finnas statistik på det. För det är ju någonting som till och med studenter, och jag har barn i den här åldern som alla studerar, och det är väldigt stor skillnad från olika läroanstalter. Så att jag vill ha något besked om det i alla fall. Ja, men jag ger dig absolut. Ja, från mig kan du inte få annat besked än att det är klart att det går att sammanställa de där antal timmar. De har inte jag med mig här. Det kan vi säkert plocka fram sen. Det vore väldigt intressant. Men hur man sen tillgodogör sig det här, det finns inga sådana studier. Jag har i alla fall inte sett några. Det är ju däremot en väldigt intressant fråga. Hur det är upplagt, men jag känner inte till några sådana jämförande studier. Om man tittar på Stockholms universitet, så har ju vi, kan man säga, lite mot bakgrund av den här situationen som har funnits och kritiserats ganska häftigt under senaste, ja, man säger 20 åren, där kritiken väl har varit väldigt stark, åtminstone 15-20 år. Vi tog ju över lärarutbildningen, inte därför att Stockholms universitet speciellt ansökte om det där, utan det var helt enkelt ett politiskt beslut att den gamla lärarskolan lades ner och undervisningen lades över på Stockholms universitet.
En viktigt projekt som vi har jobbat med under den här tiden är väl att stärka ämneskunskapen. Konkret har det gått till så att vi har helt enkelt försökt närma lärarutbildningsinstitutionerna och lärarutbildarna med de vanliga fakulteterna. Det innebär egentligen inte bara ämne i betydelsen historia och franska, utan det innebär också ämne i betydelsen pedagogik och didaktik. Forskningsbasen har vi försökt stärka en hel del under den här tiden. I vissa fall är det från en ganska låg nivå. Alltså det är lite som att det är så att det är ju i de flesta länder så inte att lärarutbildningarna har de starkaste forskningsresurserna eller forskningsprofilerna på sina universitet, utan här är det under uppbyggnad. Några inriktningar, science education, naturvetenskap och matematiken, matematikens didaktik, de är rätt starka. Både internationellt och på flera håll i Sverige. Men det finns ganska lite forskning till exempel om SO-didaktik eller didaktiken i de estetiska ämnena. Men jag tror att det är viktigt att komma ihåg när vi jämför att den senaste lärarutbildningsreformen i Sverige, där vi fick grundlärare och ämneslärare, det är i hög grad en breddningsreform. Jag menar, när vi lyssnar på de beskrivningar som kom om problemen förut och vad man försökte hjälpa till med, till exempel med FT3 och 4-6 utbildningarna, så var det ju att man inte garanterat hade matte, svenska och engelska, utan man kunde ha så att säga fördjupning i något av dem där. Och så, man får komma ihåg, tror jag, att den svenska lärarutbildningen, det är både dess fördelar och dess problem. Det är i hög grad en breddutbildning nu. Och kanske skulle man då kunna göra någonting åt det genom en betydligt längre utbildning. Tittar man på ämneslärarna så är skillnaden mycket mindre. Här har ju inte ni i UVSKULE och inte Finland i övrigt heller det stora pedagogiska blocket, utan som Matti sa så är det ju, det är egentligen kortare än det som finns i Sverige. Ni som är vana vid det nya svenska systemet vet ju att vi har 60 HP, det vi kallar utbildningsvetenskaplig kärna, och sen 30 HP VFU. VFU finns inne i de 60 HP i det finska systemet för lärarutbildningen. Jag är den första att säga att det är ett väldigt effektivt ordnat system med övningsskolorna. Så förmodligen så gör ni det som man försöker göra på 90 HP i Sverige bra på 60 HP. Men när man tittar på omfattningen så är det alltså betydligt mindre på ämneslärarutbildningen. Den är inte så väldigt mycket längre heller. Det finns inte så mycket mer utrymme för ämnena, utan ämneslärarutbildningarna är grovt sett rätt lika. För er som inte kan de svenska systemet med, här finns ju 7 program, förskollärare, grundlärare med 3 inriktningar, fritidshem, FT3 och 4-6 och 2 inriktningar, ämneslärare, 7-9 och gymnasiet, och så har vi yrkeslärare. Jag tog bara med den där för att liksom ge en slags bild. Någonting kort om min bild och den bild som vi har på Stockholms universitet av de finska övningsskolorna. Vi är ju väldigt förtjusta och imponerade av dem. Vi har ju börjat ett försöksprojekt vid Stockholms universitet där vi lite konstig slump också har 11 övningsskolor, men det är ju på ett helt annat sätt än de 11 som finns i Finland, för de 11 är ju en per lärosäte. Och då är ju alltså en viktig skillnad när vi jämför de här systemen är ju att övningsskolan hör till universitetet och universitetets budget. Den kommer liksom som, den är universitetsdriven i Finland. Det finns inte några sådana försök och det finns inte några sådana planer vad jag vet heller i Sverige, utan i Sverige är ju samarbete mellan lärosätena och skolhuvudmän. Oftast kommunala, men kan vara privata också förstås. Så när vi i Stockholms universitet har 11 skolor, vi kallar dem särskilt utvalda VFU-skolor nu, så är ju de, ska säga, de fyller inte alls, de tar inte alls emot lika många studenter som de övningsskolor som ni har. Helsingfors har ju varit på båda. De har ju en väldigt stor kapacitet att ta emot många studenter samtidigt. Och jag förmodar att det är så på alla andra ställen också.
Så i grunden finns det en väldigt viktig skillnad i organisationen. Mitt intryck, och det är ett av skälen till att vi har jobbat så mycket med det här för att införa det här i Stockholm, det är att det är ett ovanligt bra sätt att ge en välstrukturerad och professionsrelevant praktisk utbildning. Så långt jag har sett när jag har tittat på hur det är upplagt, så är det inte så mycket trolleri eller magi. Det är helt enkelt bara att man väldigt systematiskt ser till att man får göra om och göra om med synpunkter och utvärderingar och eftertanke, sånt som man sen ska göra som lärare. Och jag vet ju från VFU i Sverige att den kan vara rysligt bra på vissa ställen. Problemet hos oss i variationen. Den kan vara både bra och dålig. Och det, jag tror att det är en sak som gör vi övningsskolorna så bra, är att där har man liksom en strukturerad koll på att alla får just det här. Sen vet jag ju att i Helsingfors till exempel är man på väg mot att komplettera övningsskolorna med fältskolor, där de inte kommer att bli de här intensiva universitetsdrivna skolorna, utan de kommer att kunna komplettera med andra ämnen, andra typer av elevunderlag, andra typer av problem i skolorna. Så där tror jag det kommer att bli i Stockholm också, när vi har lyckats bygga ut det helt och hållet. Mitt intryck är väl, kanske att ta i, men lite provokativt kan man kanske vara så här, att det inte är så jättestark forskningsanknytning i övningsskolorna. Det är naturligtvis, som du säger, att det är en massa lärare som har doktorsexamen, men det är inte den där jättelika forskningslaboratoriet som vi ibland tänker oss, där det pågår mycket utvecklingsarbete och mycket forskning. Mitt intryck är väl att till exempel från Helsingfors är det både övningsskolan och universitetet är lite bekymrade över den dåliga kontakten. Det finns lite kontakt, men inte alls så mycket som man önskar. Förmodligen är det mycket bättre i US, det får du berätta sen. Det jag tycker själv när jag tittar på den finska övningsskolan är dess lite, vad ska jag säga, underskattade storhet. Det är att den skapar en arena för alla de här jätteduktiga erfarna lärarna som har jobbat rätt länge i systemet, det vi kallar för den prövade erfarenheten. Den har skapat en arena för dem där vi kan få hyfsade löner, jobba med de uppgifter som man är bäst på. Man jämför i Helsingfors till exempel, så är det ju så att professorerna på universitetet har inte högre lön än de som har bäst lön på övningsskolorna. Det är viktigt att skapa ett sånt här fält någonstans, ett ställe i samhället där lärare med en lång erfarenhet, praktisk erfarenhet, några av dem har disputerat. Det är väldigt viktigt att kunna samla upp den. Där det finns status för den här kunskapen, där man kan få jobba. Övningsskolan är också ansvarig för en stor del av vidareutbildningen. Då kommer det från de här som är duktiga och engagerade. Kommer vi att kunna åstadkomma det där i Stockholm till exempel? Det är lite svårt att säga. Kanske beror hela den här fantastiska, vad ska jag säga, kreativa miljön som övningsskolan utgör för den beprövade erfarenheten, kanske är den beroende av att det är statliga pengar. Vi försöker väl att göra så bra som möjligt i Sverige, men jag tänker att det är ganska långt kvar till de förutsättningar som finns. Det är egentligen bara att säga någonting om hur försöket ser ut i Stockholm. 11 skolor, inte alls lika renodlat uppdrag. Målet är förstås det stärkta professionslärandet. Det pågår just nu, några av er känner jag igen och vet att ni jobbar med det där. Pågår nu arbete med att bygga upp det här strukturerade lärandet. De här skolorna är tanken att de ska fungera som modellskolor för VFU-kurserna också utanför våra särskilt utvalda VFU-skolor. Vi har ambitionen att bygga upp ett starkt samarbete mellan universiteten och skolorna. Det här blir bas för den ämnesdidaktiska forskarskolan till exempel som vi driver, och förhoppningsvis så är det också bas för framtida forsknings- och utvecklingsarbeten.
Jag slutar då med att fundera någonting över den här frågan. Kan vi i Sverige lära oss någonting av den finska modellen? Ja, det beror lite grann på hur man tänker sig, tror jag, den finska modellen. Alltså väldigt många av oss tänker ju de finska starka resultaten hos eleverna i den finska skolan. Där är det förmodligen väldigt svårt att veta vad beror de resultaten på. Det hör jag ju väldigt mycket när jag talar med kollegor från Finland också, att det är klart att lärarutbildningen är en sån fråga. Men det finska samhället ser lite annorlunda ut. Det finns en annan typ av auktoritet kvar mellan generationerna som har lite försvunnit i det svenska samhället. Det finns en tilltro till hög utbildning överhuvudtaget som ser lite annorlunda ut. Många sådana här faktorer tror jag egentligen spelar in. Jag läste om Pasi Salbergs bok Finish Lessons inför det här, och han har ett litet kapitel där han säger att vad är Finland mest känt för när man kommer utomlands? Nokia och den finska skolan. När Pasi skrev den här boken, då hade Nokias kräftgång inte börjat. Det illustrerar lite grann, tror jag, att när det gäller den här tätposition, så är det väldigt svårt att veta hur framtiden kommer att se ut. Jag skulle väl säga, och det tyckte jag att det stryker Matti under också, att vi vet definitivt inte att det är bara den finska lärarutbildningen som har åstadkommit det här. Att den har en viss betydelse, det tror jag, men det är väldigt svårt att säga vilken. Vi kan dock, tror jag, lära oss en hel del av den finska lärarutbildningen i Sverige. Det första är det som jag satte längst ner. Låt lärarutbildningen arbeta i lugn och ro. Det tror jag är absolut det råd man skulle vilja skicka med. Och det var väl utredaren Sigbrit Franke som utredde den svenska lärarutbildningen senast. Det var väl liksom huvudbudskapen hon försökte skicka genom själva rubriken eller själva titeln på utredningen. Och sen tror jag att det finns massor, till exempel i övningsskolorna och i den här starka akademiska ambitionen som vi kan lära oss. Man kan bli rädd i Sverige, kanske för att höja ambitionsnivån på ämneslärarutbildningen. Det är ju faktiskt inte många som söker ämneslärarutbildning i till exempel kemi i Sverige. Och då blir man lite skrajsen som lärarutbildare och höja kraven ytterligare. Här kommer vi i Stockholm att försöka oss på några intressanta varianter och plocka in folk som har kommit längre i studierna under de närmaste åren. Men jag tror att det generellt sett är så att en högre akademisk nivå skulle vara positivt hos oss också. Tack ska ni ha. Och nu är det dags för Jessica Aspfors. Hon kommer från Åbo Akademi och har forskat om lärarnas första tid i yrket. Och hon har hållit och jobbat på universitetet i 10 år ungefär. Varsågod. God eftermiddag på er. Hör ni mig? Ja, bra. Jag ska försöka justera den här micken. Är det bättre? Okej. Okay. Jag ska prata lite om min forskning om nya lärare. Och jag representerar då den finlandssvenska lärarutbildningen Åbo Akademi. Och vi finns då i Vasa, som också Matti nämnde här tidigare. Och på den här korta tiden så ska jag också försöka berätta lite om vårt projekt som vi sysslar med på nationell nivå om gruppmentorskap i Finland. Så att vi kommer i den här diskussionen att lämna det som vi diskuterade före kaffepausen, alltså lärarutbildningen. Och så kommer vi att fokusera mer på de här första åren i yrket. Det vi också kallar för induktionsfasen. Och
Det var väl 2007 som undervisningsministeriet i Finland gav ut ett betänkande om lärarutbildning 2020. Och där lyfter man fram att lärarutbildningen, de här första åren i yrket, alltså induktionsfasen, och efterföljande fortbildning behöver utvecklas till ett kontinuum. Och det är på den vägen som vi nu jobbar och som också min forskning är anknuten till. Lite generellt först så kan vi ju säga, och kan vi alla säkert konstatera, att den här fasen så är ju en vändpunkt i den här professionella utvecklingen. Och oberoende i vilken yrkesbransch vi befinner oss i, så är det ofta med spänning, iver, förväntan och entusiasm som vi går in i vårt yrke som vi har fått utbildning för. För lärare så är det lite speciellt. Vi ska övergå från att vara lärarstuderande till lärare för studerande. Och samtidigt som vi då undervisar så ska vi också lära oss ganska mycket i yrket. Och forskare har ju under ganska lång tid pratat om den här praktikchocken, realitetschocken, att det finns ett glapp där mellan lärarutbildning och den här första tiden i yrket. Så det är en ganska kritisk period som bestämmer dels om vi stannar i yrket och sen också till hurdan lärare vi utvecklas till. Och här har jag skrivit tidig högplatåyrke. Och vad menar jag med det? Jo, att vi har ett ganska stort ansvar, eller ett jättestort ansvar, från dag ett som lärare. Men det kanske inte stiger i någon större mån om vi inte övergår till att vara rektor eller annan position. Så att det är stort ansvar, men ganska platt högplatå. Och vi har som sagt konstaterat att det behövs någonting i den här fasen. Svaga stödstrukturer i många länder. Jag ska nu då berätta lite om de resultat som jag kom fram till i min forskning. Jag har då disputerat om nya lärares erfarenheter. Och för att ge er en liten bakgrund, så att ni vet vad det handlar om, vilken målgrupp det rör sig om. Så de lärare som fanns med i min undersökning, så var det som ni kallar, tror jag, grundskollärare. Alltså klasslärare. Och de var utexaminerade från den här enda då svenskspråkiga utbildningen i Finland. Och jag följde upp 3 årskurser som blev utexaminerade. Och 88 av dessa lärare svarade då på en ganska omfattande enkät om hur de har upplevt sin första tid i yrke. Och sen har jag då samlat dessa 17 av de här till sådana här som jag kallar fokusgrupper. Man kan också kalla dem mentorsgrupper. På olika håll då i svensk Finland. Och de träffades regelbundet 3-4 gånger under ett läsår. Tillsammans med en erfaren lärare som kan kallas mentor. Och så jag då som forskare som samlade in material. Och det här resulterade då i en avhandling som jag lade fram i fjol höstas. Och där jag då fokuserade på 4 olika perspektiv. Dels den här övergången då från lärarutbildning till yrkesliv. Sen de här första möten med skola och klassrum. Relationerna inom skolan, skolsamfundet. Och sen hur de här lärarna hade upplevt gruppmentorskap. Att delta i den här verksamheten av mentorskap. Och nu ska jag då försöka ge en sammanfattande bild av vad som har kommit fram. Och jag kan konstatera att det är 4 sådana här karaktäristiska övergripande dimensioner som sammanfattar de här lärarnas erfarenheter. Och vi ska börja med den här första.
Varför blir vi lärare egentligen? Jag tror att det här första citatet, eller lärarrösten, så säger ganska mycket. Att man varje dag får komma till klassen och eleverna möter en med öppna armar och motiverande blick. Och alla dessa glada miner när eleverna då har förstått någonting och man ser att det går framåt. Det ger den här motivationen vidare. Och jag tror att det här är väl kanske grunden till att vi väljer läraryrket från första början. Att vi söker till lärarutbildningen. Vi vill jobba med eleverna. Vi vill se deras lärande och utveckling. Så det är en entusiasm för yrket. Att börja arbeta som lärare och då speciellt med de här eleverna. Och det finns en inbyggd sån här omsorg för elever som ger den här glädjen. Men ni ser också att det är ett annat kontinuum här. Utmattning. I synnerhet om det är mycket frågor om arbetsro, utmanande elevbeteenden i klasser och så vidare. Alla stökiga elever som man ska ta itu med. För tillfället har jag den jobbigaste klassen hittills. Och det är nog då det blir för mycket ljud och då eleverna är mer bortskämda i denna klass så tror de att de får göra som de vill. Och i min undersökning så är det då de här arbetsrofrågorna som kommer fram ganska starkt och som kan vara utmattande över tid. Men läraryrket är ju inte bara elever utan också att komma in i ett kollegium i en skola. Och mina lärare då som deltog här så lyfte också mycket fram det här. Hur är det att komma in till en ny skola? Att bli mottagen? Här är en lärarröst. Jag blev mottagen med öppna armar. Jag fick all den hjälp jag kunde begära. Jag har känt mig önskad, värdesatt och som en resurs för skolan. Att man verkligen känner sig yes, jag är på rätt plats och jag är viktig och värdefull. Sen finns det den andra kategorin. Dåligt. Ingen har tid att ge stöd. Tidsbrist för sånt som mentorer eller extra stöd av kollegor, rektor. Och det här tror jag också karaktäriserar ganska bra skolan idag. Att även om vi vill stödja den här nya läraren så finns det kanske inte den här tiden. Så den här omsorgen om den här nya läraren, omtanke, uteslutning har jag kallat det. Och med omtanke så är det just det här mottagande på skolan, stöde av rektor, kollegor, positiv bekräftelse. Medan motsatsen då är dålig introduktion, inget stöd kanske. Man hittar inte sin plats i skolan och skolsamfundet. Och Matti pratar väldigt mycket också om att vi har en ganska individualistisk skolkultur i Finland. Och det tror jag kommer fram i den här kategorin som jag benämner partikularitet. Alltså det motsatsen till samarbetskultur. Det här individualistiska, att det finns andra som pratar om balkanisering, kanske ni har hört om. När en skolkultur har de här tendenserna att det bildas olika typer av grupper där då en ny lärare kanske faller lite utanför. Och vissa av de här lärarna som var med i min undersökning så upplevde det just så. Så att det finns både de här, vad ska vi säga, nära och harmoniska och sen mer distanserade och fragmentariska relationer. Så att induktionsfasen så är väldigt relationell och emotionell. Det är mycket relationer som ska hanteras. Och också ett emotionellt engagemang. Mycket
av de här lärarna så pratade också om tidsaspekter. Som ny då allt är nytt omkring en, både omgivning, läromedel, elever och kollegor, så räcker inte tiden till för att planera arbetsveckan. Jag tar nätter och helger till hjälp för att hinna med allt jobb. Det är jobbigt. Och tänk om det bara skulle vara att undervisa. Vad skönt och lätt det skulle vara då. Och det här säger någonting också om att det är det här ofta mycket det som kringgärdar undervisningen som tar den nya lärarens tid. Och sen generellt den här intensiteten, det som jag kallar här intensifieringen i läraryrket. Det är högt tempo, det är stor och snabb förändringstakt och press på lärarna. Samtidigt så är ju läraryrket på ett sätt också ganska diffust och komplex. Det här citatet synliggör det. Yrket är en never-ending story. Du kan alltid göra lite finare arbetsblad, rätta ännu mer, ha bättre föräldrakontakt och göra ännu skojigare uppgifter. Att man kanske aldrig riktigt känner sig tillräcklig, och speciellt då som ny lärare. När har jag gjort en tillräckligt god arbetsprestation? Och vad hör till mig som lärare? Hur långt sträcker sig den här ansvaret? Så att läraryrket är det som jag här kallar obeständigt på ett sätt. Lite komplext och diffust. Så att resultaten lyfter fram både det här mångsidigheten och meningsfullheten i läraryrket, men också det här intensiva och mödosamma. På en övergripande nivå spänningsfylld, obeständig. Alltså intensiteten i induktionsfasen och sen den här diffusa och komplexa karaktären av läraryrket. De här nya lärarna lyfter också mycket fram utveckling i sina, när de pratar om sin första tid. Jag tror att det alltid kommer att vara lärorikt att jobba som lärare. Man blir aldrig fullärd om man utvecklas. Jag anser att jag hela tiden lär mig nya saker, utvecklas och samlar på mig erfarenhet och kunskap. Att lärarutbildningen inte på det sättet, man är inte färdig lärare när man har avslutat sin utbildning, utan det är en livslång utveckling. Fortsatt tillväxt i yrket. Och genom att reflektera över vad man lär sig, så blir det också en sån här kompetensbildning. Vi mognar och vi hittar lösningar och tillvägagångssätt som kanske passar oss själva, och strategier för att lösa problem som man möter. De här lärarna lyfter också fram otillräcklig förberedelse. Alltså en kritik mot lärarutbildningen här. Att de har inte fått allt det de behöver under den här första tiden. Jag såg fram emot att få börja undervisa på riktigt. Och det är tyvärr inte jämförbart med de korta praktikperioder som man erbjuds under utbildningen. Och var fanns all undervisning om föräldrakontakter, barnskyddsanmälan, våldsamma barn och så vidare? Så det är så mycket som vi också ska lära oss i yrket som inte lärarutbildningen då kan förbereda en på. Så därför kom det väldigt starkt fram också den här uppskattningen av att vara med i de här fokusgrupperna, mentorsgrupperna. För det blev just en integrering av det här formellt, informellt och nonformellt lärande. En brygga på ett sätt mellan lärarutbildning och yrkesliv. Alltså det formella så kan då vara inom utbildningsinstitutioner, och informellt det som kan ske i vardagen helt omedvetet. Så nonformellt är det som är mitt emellan. Det kanske är på arbetet. Det ger inte kanske nödvändigtvis studiepoäng, men det är ändå en sån här vad ska vi säga, på ett sätt mer formell kontext än det här
omedvetna lärandet i vardagen. Så att mentorsgrupper så kan kallas nonformella. De sker utanför den egna skolan i Finland. Den här dimensionen har jag då kallat lärorik utvecklande eftersom lärarna så starkt lyfter fram just utvecklingen i den här fasen. Den här sista dimensionen då. Den kan exemplifieras väldigt väl med den här rösten av en ny lärare. Visst diskuteras det kring elev- och skolproblematik i lärarrummet, men dessa diskussioner förs på en allmän nivå under konstant tidspress. Då dessa diskussioner förs har alla åsikter. Ofta blir det att jag som oerfaren lärare sitter tyst och lyssnar på dem som vet. Så den här läraren så lyfter lite fram det här med ömsesidigt utbyte på skolan och bland kollegor. Det finns exempel på omfattande ömsesidigt samarbete och så vidare på skolor. Öppen atmosfär för nya idéer och så vidare. Men också det här motsatta, mer begränsade. Och det karaktäriserar kanske också lite det Matti var inne på här tidigare. Att vi har ännu en sån skolkultur i Finland. Så igen kom det då också väldigt starkt fram. Den här uppskattningen utifrån deras erfarenheter av att delta i de här mentorsgrupperna, att få sitta och diskutera med andra nya lärare och en mentor. Och på det sättet känna sig mer likvärdig. Att det ges både tid och utrymme och sen att man är mer likvärdig med de andra. Jag fick möjligheten att lyfta fram allt det jag länge funderat på. Jag fick berätta utan att bli avbruten. Jag fick råd och tips av professionella pedagoger och handledare. Jag fick lyssna till andra nyutexaminerade lärare och känna att det inte bara jag som ibland känner mig otillräcklig och rådvill. Jag vet inte hur det är i Sverige, men i Finland är det ganska vanligt att du är vikarie på kortare förordnanden innan du hittar då kanske en fastare tjänst. Och det här speglar också det här att du vill inte kanske visa dig. Du vill inte ställa de här dumma frågorna till dina kollegor eller visa att du kanske inte riktigt vet. Medan i en mentorsgrupp så är det helt naturligt. För mig hade det varit viktigt att få diskutera och ventilera viktiga pedagogiska frågeställningar. Samtidigt som jag har upplevt att seminariet varit en brygga mellan studie och arbetsliv. I en mentorsgrupp där man inte direkt kan gå in på specifika detaljer tvingas man att lyfta problemet och funderingarna till en annan dimension. Alltså till större helheter. Och sen kom det också fram att man behöver inte kanske mentorskap alltid efter att ha deltagit i dessa grupper. Så den här ömsesidiga professionella dimensionen så just pekar på det här utbyte och interaktionen på skolan, både formellt och informellt. Så att från de här lärarna så beskrivs induktionsfasen i dessa termer. Med hjälp av mig då som forskare förstås. Alltså det är en relationell, emotionell tid. Spänningsfylld, obeständig, det här med intensiteten i läraryrket. Samtidigt är det väldigt lärorikt och en utvecklingsfas, stark utvecklingsfas. Och sen med det här ömsesidiga professionella som kommer mycket från de här mentorsgrupperna. Ja. Jag kommer till dem, men att när jag samlade in mitt material så var det ett samarbete faktiskt med en fortbildningsenhet. Så att meningen med de här mentorsgrupperna så var dels att jag skulle då få material till min forskning, men också att lärarna skulle få stöd och i sin professionella utveckling. Så att det var både fortbildning och forskning på det sättet. Ja, vi har ett nationellt program som jag kommer in på här alldeles strax.
Så att det är gruppmentorskap. Jag vill bara kort exemplifiera från den här andra studien. Så pratar vi om skolarena och klassrumsarena. Och de här resultaten så pekar ganska mycket på det att den här kärnverksamheten som undervisning och klassrumsarbete med eleverna, så det känner de här lärarna sig ganska trygga med. De vet att det är det de ska syssla med. Även om det finns frågor och problem kring arbetsro och disciplin. Men sen, det som kringgär undervisningen, alltså mångfalden av uppgifter utanför klassen, alla dessa relationer som ska hanteras, inte bara till kollegor utan föräldrar och andra instanser, så upplevs de mera, ja, utmanande, om man säger så. Så att i de här mentorsgrupperna så var det förvånansvärt kanske inte så mycket fokus på just pedagogiska och didaktiska frågeställningar, utan mer just fokus på det här relationella. Och nu kommer jag till din fråga om gruppmentorskap. Vi har sedan 2010 ett nationellt nätverk i Finland som just då handlar om gruppmentorskap som stöd för lärares utveckling, professionella utveckling. Och varför har vi det då i Finland? Det har kommit ganska sent på ett sätt. Och en orsak är säkert det att vi har den här långa forskningsbaserade lärarutbildningen. Som har då gjort att vi kanske inte har fokuserat på den här efterföljande delen så mycket. Men det är ju ett stort internationellt tema och utvecklingen har följt också det som sker i andra länder. Vi kan också i Finland se växande oro i samhället med problem också med läraravhopp. Även om vi inte alls har samma dramatiska siffror som i många andra länder. Till exempel USA där det är ända upp till 50%. Men i och med att vi har den utbildning som vi har, att det är en mastersutbildning, så ger det också det som jag kallar här polyvalent yrke. Det ger möjligheter att jobba inom så många andra branscher. Våra lärare så börjar jobba inom media, inom kommunen med utbildningsfrågor, personalutbildning och så vidare. Så att lärare har ganska bred och det är attraktiva på arbetsmarknaden. Men sen så följer vi då, ni har i Sverige, om jag har förstått det rätt, lärarlyftet. I Norge kunskapslyftet. Och i Finland så kallas vårt program Kunnig, programmet Kunnig. På finska Osava. Och det är då den här nationella satsningen. Ett riksomfattande program som undervisnings- och kulturministeriet satsar på. Satsningen pågår från 2010 till 2016. Och inom det här programmet Kunnig så har vi då det som vi på finska kallar Osava Verme. Och det rör just gruppmentorskap för nya lärare. Och i det här nätverket så ingår alla lärarutbildningar i Finland. Både de som finns på universitet och de som finns på yrkeshögskolor. Alltså ger den här yrkeslärarutbildningen. Så att alla utbildningarna är med. Och syftet så är just att skapa den här kontinuiteten mellan utbildning och yrkesliv. Så att det blir den här fortlöpande helheten som jag visade i början av presentationen. Det som var ambitionen från undervisningsministeriet. Och avsikten är då att stödja den här professionella utvecklingen men också välmående i arbetet. Och lärare får vara med som har mellan 1-5 års arbetserfarenhet. Samtliga grupper. Och nationellt så leds det också från Jyväskylä av Mattis kollegor. Pedagogiska forskningsinstitutet så drar hela det här projektet. Så det är både forskningsprojekt och sen det här fortbildningsprojektet. I Svensk Finland, det som jag representerar, så gör vi det då vid Åbo Akademi som ett samarbete mellan lärarutbildningen och en fortbildningsenhet som då heter Centret för livslångt lärande.
Här ser ni lite utbredningen. Det här är kanske inte den mest uppdaterade kartan. Det finns säkert på hemsidan eventuellt en nyare. Men ni ser lite ändå alltså var det koncentreras, vilka kommuner som är med och har mentorsgrupper runt om i Finland. Och det är förstås södra Finland som är mest fylld med prickar. När jag pratar om den svenskspråkiga delen av Finland så är det då förstås västkusten och lite här i södra Finland som är vårt verksamhetsområde. Och nu tänkte jag att jag skulle se om jag får ett videoklipp att fungera. Det är ett kort videoklipp som lite kanske öppnar upp vad det här gruppmentorskap handlar om. Så där lätt gick det då. Och ni som inte kan finska, så på den här första bilden när den här nya läraren skriver på tavlan så skrev hon då om Finlands krig, medan på den andra bilden så var det Finlands framtid, så tulevaisuus. Men det handlar alltså om att vi ska lära av varandra, att alla har någonting att bidra med och ge. Och vi har alla våra egna bakgrunder. Och det här bygger väldigt långt på dels personliga erfarenheter, men sen också reflektion över autentiska frågor som vi har från våra jobb. Och så löser vi dem då tillsammans. Och i gruppen finns förstås då också en mentor. Så ett nyckelbegrepp som vi jobbar efter så är kollegialitet, likvärdighet, välmående, dialog och etik. Så att vi har då mentorsutbildningar, så att vi utbildar mentorer i alla de här, vid alla lärarutbildningar. Och avslutningsvis bara kort vad det handlar om i praktiken. Så det samlas cirka en gång per månad, 1,5 till 3 timmar per gång, ofta utanför arbetstid. Och när vi startar de här mentorsgrupperna så gör vi upp en sån här gemensam verksamhetsplan. Men det finns alltid utrymme då för aktualiteter som kommer under det här året. Så teman kan till exempel vara just arbetsro, välbefinnande, samarbete. I mina mentorsgrupper, nu är det här tyvärr på engelska, så kom de här lärarna fram till att de ville då diskutera då välmående. Ni ser att det är mycket relationer, arbetsbördan, hanteringen av den, tidshantering, stöd och roller. Och så är det jätteviktigt också när vi börjar att vi kommer överens om att det här med konfidentialitet och samtalsetik, att det vi pratar då i grupperna så
så hålls också i grupperna, och att det är inte ett forum för skvaller och så vidare, utan det är professionellt samtal. Och grupperna kommer själv överens om tider och platser att, för den här verksamheten, så att de kan träffas på egentligen var som helst. Det är ju i de här grupperna nya lärare från olika skolor. Så att vissa väljer att ambulera mellan skolorna och vissa väljer att träffas på offentliga platser. Men det här är helt frivilligt, den här verksamheten. Så att lärarna får själv välja om de vill vara med. Jag har förstått att ni i Sverige nu har den här nya reformen med lärarlegitimation, och där då också den här läraren efter introduktionsåret blir bedömd på ett sätt då för att få full legitimation. Att det är då inte alls inom det här projektet. Att det bygger väldigt mycket på professionell autonomi, att lärarna själva ges utrymme. Och vill ni läsa mera, lära er mer om det här, så finns det lite material. Vi har en svensk bok, den här svarta, gruppmentorskap som stöd för lärares professionella utveckling. Läser ni finska så finns det också en finsk bok som kom ut 2012. Och Saaminen Jakoon, den här i mitten med de glada kaffekopparna. Och sen har vi också en engelsk bok, Peer Group Mentoring for Teacher Development. Men ni hittar allting egentligen också på webbadressen www.osavaverme.fi. Och det finns också lite längre YouTube-klipp om ni är intresserade av det. Och sen finns vi på Facebook. Och är ni intresserade av min avhandling så heter den Induction Practices, Experiences of Newly Qualified Teachers. Och jag tänkte också passa på att göra lite reklam. Att är ni intresserade att besöka den finlandssvenska lärarutbildningen, så är ni välkommen, och då kan ni kontakta vår fortbildningsenhet CLL.fi för att de ordnar då besök till lärarutbildning, till övningsskolan, till lokala skolor. Att de gör ett sådant här paket som enligt vad ni önskar. Så det var ungefär vad jag tänkte ta upp. Tack. Ja, då ska vi höra med två nyblivna lärare hur de tycker den här första tiden har varit. Det är Otti Lehtonen som kommer från Tjärvo och har jobbat i... nu ska vi se. Du är inne på din tredje termin, eller? Nej, jag började i augusti. Ja, så var det, ja. Just det. Och Marcus Friberg, du har jobbat tre terminer. Ja, precis. Det är min tredje jobb. Just det. Och du kommer från Peter Svensskolan i Höganäs. Ja, precis. Ja. Hur har det varit nu då? Okay. Är de på dem där? Ja. Jag hoppas det. Har det varit som ni trodde, eller? Ja, det har det varit till stor del. För att säga, framförallt, jag känner mig när Jessica pratar om att man... Klassrummet är ganska mycket som man har tänkt sig och det man utbildat sig för, men det kommer till så mycket där utöver, så på det hon pratar om skolarenan som kommer till med föräldrakontakt, och det är individuella utvecklingsplaner, och det är åtgärdsprogram, och det är underlag till utvecklingssamtal och så, som i och för sig tappar nu, men alltså det är mycket runt omkring yrket som man säger att man som tar tid, som man känner förstått. Håller du med? Där håller jag med, absolut. Och det var ganska annorlunda, för jag gjorde min praktik på den där övningsskolan i Helsingfors, och den är ju jättebra och eleverna är jätteduktiga, och sen när jag började på en vanlig skola så var det också en chock. Så på det sättet var liksom klassrumarenan inte så lätt som jag hade förväntat mig. Så det var, jag hade 28 elever och de är liksom på helt olika nivåer och mycket heterogena, kan man säga. Så eleverna var besvärligare än du hade förväntat dig? En del av dem, absolut. Och de där klasserna var så stora, så det innebär ju jättemycket. Mm. Vad tänker du om eleverna då, Marcus? Alla mina elever är fantastiska, men det är de såklart. Men visst var det tufft, men man hade övat ganska mycket. Man har ju praktik där man är ute ungefär ett halvår, så man hade mött sådana här tuffa situationer tidigare. Men när man står där själv så är det klart att det är utmanande, och det tar
extra tid när man samtidigt ska tänka på allting som är nytt. Jessica pratar också om att det är ett högplatåyrke. Det betyder att man från första dagen så står man med fullt juridiskt ansvar och man ska göra allting, och det ökar liksom inte under yrkesgången, utan efter 10 år så är det samma juridiska ansvar och samma tryck på en som man har från första dagen man går in i klassen. Så det känner man av, och det första året var ju väldigt tufft rent arbetsmässigt. Det var väldigt mycket man gjorde extra, man kunde göra hela tiden, göra det bättre uppgifter kunde man göra, det känner man igen sig mycket väl, tyckte jag. Jag hade till och med jobb bredvid sen tidigare, men som jag fick avsluta för jag kände att jag inte kunde göra mitt lärarjobb tillräckligt bra. Så det var verkligen, det första året är ju väldigt tufft på så sätt. Mm. Men känner ni att ni har valt rätt? Ja. Det finns också, när jag gick på utbildningen kände jag ofta att när jag gick ut och hade praktik så var det då jag kände att jag hade valt rätt. För ibland kan utbildningen vara lite väl långt från det som var yrkesverkligheten ibland. Men när man kom in och började jobba och när man hade praktik så kände man att det här var ju rätt grej man vill göra. Man vill stå i klassrummet och undervisa sina elever. Mm. Och även om det inte alltid går som man har förväntat sig och inte så bra, men sen har man de där jättebra stunder och sen glömmer man bort allt negativa, kan man säga. Så då vet man att man har gjort någonting rätt och i rätt yrke, absolut. Men ni sa att det var så mycket runt omkring där som ni inte var förberedda, till exempel föräldrakontakt. Hur ser den ut och hur hade ni trott att det skulle vara? Alltså jag gick in på en skola där man har ett mentorskap väldigt nära, där man jobbar väldigt nära föräldrarna, vilket betyder att man har väldigt stor kontakt med föräldrarna och man tog en väldigt vuxen roll mot föräldrarna. Oftast hade föräldrarna i min situation hade de ju syskon eller så, barn som var äldre än vad jag var, så att det var ofta så, alltså en åldersgrej som jag tycker var lite jobbig. Det kan vara specifikt när man är så pass ung som man går ut i skolan, men det var mycket annat runt omkring som du skulle ha kontakt med, som man från början tog allt ansvar för. Man tänker att lärare, ni här inne vet ju att det inte är så, men oftast tror man att läraryrket handlar om att stå i klassrummet. När vi har politiker som pratar om det så ska det vara katederundervisning. För det är liksom det handlar om, att bara stå i klassrummet. Men det finns så mycket mer som man inte tänker på, som jag inte tycker att lärarutbildningen förbereder mig på. Så pass som jag hade velat bli förberedd på. Vad var det då som du saknar? Det var mycket, alltså kunna möta varje individ, specialpedagogik hade jag velat ha mycket mer i min undervisning. Det var en del bedömningssituationer som jag vill jobba på ännu mer, som man har fått in i nya lärarutbildningen nu. Men också den ledarrollen man har för eleverna, inte bara som ämneslärare men också som vuxen. Och det uppdrag vi har att leda där känner jag att jag har kunnat få bättre, jag tror att jag har gjort ett gott jobb ändå, men jag tror att jag har kunnat förbereda mycket bättre på lärarutbildningen. Mm. Man ska ju samarbeta mycket med specialläraren och andra personer på skolan, och det visste jag ingenting om egentligen från övningsskolan, så det var ganska nytt och ganska svårt också, för man ska vara liksom, jag undervisar språk så jag borde vara specialist i den och sen ge anvisningar till specialläraren som jobbar med mina elever, och det har varit jättesvårt också det där. Men hur tycker du, har ni känt er ensamma när ni liksom klev in i klassrummet första gången, dörren stängs och sen är det bara att köra? Har ni haft stöd av rektor och kollegor? När man läser avhandlingen så är det mycket om att man har kommit in i ett arbetslag där man inte har blivit sedd eller så. Men riktigt, jag tycker att jag har blivit jätteväl mottagen av alla kollegor jag haft och föräldrar, också elever till stor del. Verkligen blivit väl mottagen. Så det känner inte alls att jag har blivit lämnad alls. När man är i storklassen, men så är det man var ämnad för. Så det känner inte igen mig. Vad tycker du? Jag håller med också. Ja. Och jag fick en egen mentor på vår skola, så de har liksom tänkt på det där. För vi har 7 nya lärare och vi har 2 som var nyutbildade. Så de hade tänkt på det på förväg också. Och sen fick jag en mentor som är också språklärare, så jag kunde alltid vända mig till henne. Och vi satt tillsammans flera timmar och hon visade allt material och allt praktiska. Och på så sätt var jag inte lämnad ensam. Och sen har jag pratat mycket med den där andra läraren som också nu. Så det har hjälpt jättemycket. Det skedde ganska informellt för min del, för att säga. Alltså man kom in i ett arbetslag och man sociala relationer med vissa kollegor som man så fall fick ta sig till och använda sig av dem. Det var några nya som man kunde tala med om man var ny, och sen kunde man tala med vissa ämneslärare om det ämnet. Men det var alltså informella kontakter, det var inga formella så att vi satt ner och pratade, utan vi åt lunch och vi satt kvar efter och så. Så det var mer informellt som inte var styrt, och det är klart att man, om man är ny i yrket så kan man behöva någon typ av formell induktion som man pratar med, så man kommer in i yrket på. Mm.
Men känner du att din röst, att den liksom väger lika tungt som en lärare som har jobbat i 15 år? Ja, det känner jag verkligen. Det gäller väl att ta för sig. Alltså, det man är duktig på kan resonera kring. Kan man bidra med. Sen får man ju lyssna i dem när man pratar om beprövade erfarenheter. Jag har inte gjort så mycket än. Så det är klart att man får lyssna på de erfarna lärarna där. Men det tycker jag verkligen att jag har blivit mottagen med. Att man lyssnar på mig. Man ser unga lärare eller nya lärare som en resurs. Jag tänkte bara det här att man... Det finns väl en tradition i alla fall i Sverige att man stänger dörren och sen undervisar man. Skulle ni inte tycka att det var bra att kollegor kom in och lyssnade eller att ni var med på andras lektioner, att man liksom öppnade upp klassrummen lite mer? Jag har haft det. Vi deltagit i projekt som är learning studies där man tittar på varandra. Man har till och med spelat in ibland och sen sitter man ner och pratar om vad man kan förbättra och så. Och det kan väl lärarna behöva göra i Sverige mycket mer. Att vi måste våga bjuda in till vår klass och våga se och våga kunna prata konstruktivt kring hur vi undervisar i vår klass. Men det är väl lite jobbigt tycker jag. Framförallt, det var först efter en termin jag vågade göra det. För första terminen ville jag bygga mig själv och min identitet som lärare i ett klassrum och kunna stå där innan jag ville släppa in mina kollegor. Såklart. Men det är kanske ännu värre om du hade jobbat i 15 år och inte... Ja, det tror jag faktiskt. Ja. Som jag, det var helt okej att jag kan missa några grejer eller så, som man kunde prata om. Men man får lärarna få prata för sig. Ja. Oti, vad säger du om det? Skulle du vara hjälpt av det, tror du? Jo, säkert. Ja. Och på vår skola har vi lite samarbete också med andra lärare. Så vi delar vissa grupper. Alltså vi är två lärare och undervisar en grupp. Så då är vi också båda med på den där. Och det är alltid en som tar ansvar och sen den andra kollar vad vi gör. Och sen delar vi kanske upp hela klassen i två och går i olika klassrummen. Då ser man också, för den andra har jobbat i 20 år och jag är ju ny, så vi har kunnat utbyta också liksom metodiskt och sånt. Mm. Så det har hjälpt mycket. Mm. Så det skulle kanske vara bra om klassrummen skulle vara mer öppna också. Mm. Om man tänker på det här med tid då, har ni hunnit med det ni ska inom arbetstiden? Nej. Det är väl... Jag vill inte tro, men alltså är man ny så tar det ännu längre tid, ännu mer man lägger ner. Och trodde jag ett tag, sen förstod jag att även mina kollegor som jobbat 10 år lade ner så mycket tid som jag gjorde. Och det var ju hela tiden ett ständigt, alltså dokumentationen var fantastiskt stor. Det ligger mycket uppgifter på lärarnas bord som man måste göra hela tiden och det känner man av hela tiden i sin vardag. Och det var något citat från Jessicas avhandling där man säger att man fick jobba på kvällar och på helger. Och det, så är det. Jag har jobbat fredag kväll så alltså långt in på natten för man vill ha klart det hela tiden och man vill prestera bättre och göra finare och bättre. Precis. För det tycker man att eleverna är värda och det vill man. Man vill göra ett bra jobb. Mm. Men man måste också lära liksom acceptera det att allt kan inte alltid gå jättebra och man kan inte planera alla kvällarna. Och det har jag lärt mig långsamt, men på hösten jobbade jag verkligen varje kväll och varje helg och då orkar man inte heller så bra. Mm. Så nu har jag försökt lämna jobbet på jobbet och kanske tar jag prov och sånt hem och sen orkar jag mycket bättre och då går det också bättre på lektionerna har jag märkt. Okay. Men inte liksom hela tiden tänka på det och försöka göra allt så bra som möjligt, för det funkar inte alltid så i klassrummet som man har ändå planerat så. Man måste liksom vara och leva. Ja, jag känner inte bara alltså planera lektioner och så, då har man lite fått grepp på efter ett år. Men där är ju så mycket där utöver som ska skrivas och göras och dokumenteras som jag tycker tar för mycket av min tid att vara i klassrummet med eleverna. Och det är den tid som man värdesätter mest, både jag som lärare och mina elever och föräldrarna till eleverna och även våra politiker tydligen. Men det är alltså... Där i klassrummet som jag vill göra mitt jobb, det mesta delen, i kontakter med mina elever. Jag vill inte sitta vid mitt skrivbord och dokumentera och skriva hela tiden. Utan jag vill sitta och vara med mina elever för jag tror att det gynnar dem. Men det finns ju en diskussion i Sverige om det här med administration för lärare och så. Har man motsvarande i Finland? Jag jobbade ju i Boden i våras som assistentlärare. Och då märkte jag att man gör ju mycket mer dokumentation i Sverige, absolut. Vi jobbar ju också mycket utöver vad som... Det gäller undervisningen, men det är ju mycket, mycket mer i Sverige, märkte jag. Och vad är det då som är mer i Sverige? Alltså man ska ju evaluera eleverna hela tiden skriftligt, och det gör vi inte i Finland till exempel. Jag vet inte vad de heter, men... IUP. Ja, precis. Alltså sånt gör vi inte i Finland. Nej, vad tänker du om det då? Är det bra att man gör det i Sverige, eller...
Men det tar ju jättemycket tid, så det är kanske inte bra om man gör det så mycket. Naturligtvis måste man göra det och evaluera och sånt, men det var kanske lite mycket, och det sa det läraren där också. Att okay. Det liksom tar för mycket tid från det själva jobbet man ska koncentrera sig på. Mm. Vad är den största positiva överraskningen då? Vad liksom... Det var väl det att äntligen förstå ett klassrum där man har studerat för min del i 5,5 år, att äntligen få vara ute på riktigt och få göra det. Alltså allting blev på riktigt, och möta elever som alltså, efter ett tag kommer igång. Man bygger något gemensamt med eleverna. Det är väl det man bygger hela sin gärning på också. Så det tyckte jag var det fantastiska att komma ut. Man har väntat på det så länge, och ibland är det vissa som man hör som gör lärarutbildning men sen aldrig går in i yrket. För de tycker en så stor brygga mellan själva utbildningen och yrket, framförallt när vi också har introduktionskrav. Men det tyckte jag att man ska göra hela tiden, för det är det man vill, och man blir så glad när man väl kommer ut. Det är då man förstår att de här 5 åren som ibland kan vara tuffa och jobbiga, att man har kommit ut på andra sidan. Det känns fantastiskt. Man får egentligen undervisa sina egna elever och klasser, så det var underbart tycker jag, för jag har vikarierat mycket och det är ju alltid lite annorlunda. Men det är också det, du lyfter dem i avhandling också, att det är mycket vikariat i början av sin yrkesperiod innan man får en tillsvidareanställning, och nu i Sverige ska man också ha introduktionsperioden, är det tänkt så, men det viktigaste är väl att man har en god introduktion, så bara man kan inte lägga den på en introduktionsperiod. Alltså, och att det kan hämma väldigt många som kommer ut i att man inte får den här introduktionstjänsten. Då får man ingen tjänst överhuvudtaget, och då söker man sig på något annat håll. Men då har man ju problem i Sverige med att man bara har en yrkesexamen, man har ingen generell examen, så då kan man inte söka något annat. Man låser sig liksom vid läraryrket. Mm. Vad tänker du om löneutvecklingen då, du som ska jobba i Sverige? Nej, behöver ni inte kommentera det. Jag tror vi är ganska överens här inom att löneutvecklingen för mig har ju... Alltså man kollar med sina kollegor eller så, mina jämngamla som pluggat andra grejer, de pluggat ingenjörer nere i Lund och så, de har en helt annan löneutveckling och helt annan än vad jag har haft. Och så är det klart att jag ser problematiskt på det, jag hoppas på en positiv utveckling, vilket vi har gjort under lång tid. Mm. I Finland ligger de något högre, men inte så väldigt mycket om man jämför med... Lite högre tror jag. Ja, men de ligger ännu högre i Danmark och Tyskland tror jag. Ja, men vad tänker du om lönen då? Hur viktig är den? Jag har ju också jobbat inom andra branscher och jag har studerat någonting annat tidigare, så det här är verkligen det jag vill göra. Så då är det kanske inte det viktigaste, för man gör ju det man är bra på och man har, och så får så mycket mer än bara pengar utav det där jobbet. Så. Men det är ju, inte, men det är ju viktigt i alla fall. Det är sant, inte därför tycker inte jag, det är inte därför man ska rekryteras till läraryrket, utan det är ju, den låga lönen i Sverige är ju så här avrekryterande idag. Det ser vi på söktalen till lärarutbildningen. Idag att den är avrekryterande, så även om man har personer i Sverige som jobbar för att man tycker att man gör en bra uppgift i skolan, det ska man också ha, men vi ska också ha en god lön för det arbete vi gör. Kanske någon i publiken har någon fråga som ni vill ställa? Det var en här, var det? Ja. Ska vi ha en mikrofon här? Vänta, ska vi se. Vi kan repetera frågan om du ställer. Jo, jag har en sån fråga till er båda. Ni har båda berört det där mängden arbete som man inte var beredd på. Det blev många kvällar och det blev många helger. Och då undrar jag, hur skulle ni se på en sån sak att lärarna, nu kan jag inte svenska systemet, men jag vet att i Finland finns det då några skolor som har på försök det som man kallar då för total arbetstid. Där arbetstiden är förlagd då, låt säga för enkelhetens skull, mellan 8 och 16. Och det betyder att man kan göra en hel del av sitt arbete på skolan och är ledig när man är ledig när man går därifrån. Och jag vet samtidigt av egen erfarenhet att det är också tjusningen med lärarjobbet, att är det vackert väder så kan du sluta när ditt schema är fullgjort och klockan är kanske 1 och solen skiner, du kan åka ut på sjön. Och så kan du rätta prov klockan 12 istället. Och det är ju jättefint. Men jag har alltid funderat, hur bra är det för sammanhållningen och för samarbete att lärarna försvinner efter sista lektionen? Har ni haft några tankar om det?
Jag tror att skulle man införa sånt, alltså liknande semestertjänst med 40 timmars arbetsvecka, så tror man ganska snabbt skulle se hur mycket övertid det hade kostat. Tror vi ganska övertygade om, eftersom vårt arbete sträcker sig så mycket, så pass större än så. Det tror jag. Sen klart så tycker jag än idag att jag jobbar ändå mina 40, jag är ändå 40 timmar på skolan tycker jag, som jag sitter där själv. Och sen så har jag kanske 10-15 hemma, så jag tycker jag vet inte om det är en lösning i sig, så varför gå ut i övertid. Men det viktigaste är väl att vi har vår fria tid, alltså att man litar på professionen och den enskilda läraren istället för att man ska reglera det på arbetsplatsen. Utan vi måste börja tro på oss själva och börja tro på oss lärare. Mm. Och som lärare har man ju ibland jättemycket att göra när man ska betygsätta eller korrigera prov eller något. Och då jobbar man naturligtvis mycket, mycket längre. Och sen har man kortare dagar, så det skulle kanske inte fungera med 8-4. Nej. Jag tänkte fråga om den finska, alltså balansen mellan män och kvinnor i klasslärare. Hur ser det ut? Jag är ju ämneslärare, men jag tror att alltså majoriteten är fortfarande kvinnor, absolut. Men på vår skola är vi nästan 50-50 faktiskt, men det är en högstadieskola. Så det finns inga klasslärare eller grundskolelärare. Har lärare egna arbetsrum i Finland? Egna arbetsrum? Eller? Nej, det har vi inte. Nej. Hur stor yta har ni per person? Jag har inget klassrum heller för mig själv, så jag måste flytta nästan varje lektion. Så jag har min laptop och sen har jag ett bord som är så stort ungefär i lärarrummet. Och där sitter flera tillsammans. Och sen har jag ett skåp för alla mitt material, så det är inte så jättemycket. Men de andra har egna klassrum, för vi är fyra språklärare och vi har bara tre rum. Så de andra har egna rum och sen flyttar jag som är vikarie det här året. Mm. Så. Då har man inte så mycket plats. Nej. Men det har fungerat bra. Ändå. Okej, jag tror vi ska avsluta här. En sista fråga bara. Om 10 år, är ni lärare då? I all högsta grad. Ja, okej. Säkert. Bra. Tack så mycket. Tack. Ja, trevligt att ni vill prata så mycket och diskutera. Jag tänkte att vi ligger lite efter programmet, och för att hinna med den här paneldiskussionen så tar vi en jättesnabb genomgång här vad ni har diskuterat och kommit fram till. Är det någon som vill börja med någon fråga som ni tycker känns särskilt viktig? Vad har ni fokuserat på? Är det övningsskolor eller? Vi pratade en hel del om tvåan där. Utbildningens innehåll. Och vi kom fram till, jag letade efter ett ord som jag fick hjälp av här av en finländsk kollega. Partikularitet. Och vi tror att en viktig skillnad mellan Finland och Sverige är att man arbetar mer individuellt med lärarkandidaterna, så att de hittar sin karaktär, sin personlighet. Alltså det är inte bara att läsa in sina ämnen och sen gå in över tröskeln i klassrummet och sen är man lärare. Man måste ha ett självförtroende med sig. Den som har ett självförtroende med sig i klassrummet har vunnit väldigt mycket. Och hur får du självförtroendet? Genom att du arbetar med dig själv. Förstår dig själv. Och det får man i samtal med andra som kan leda och rådge. Men tror du att det är någon skillnad där, Sverige och Finland? Det tror jag är en skillnad. Ja, men jag tror bara. Men någon skillnad måste du ha eftersom man lyckas så mycket bättre i Finland. Ja, jag tror att det är en skillnad. Mm. Och övningsskolorna, skulle det kunna vara en förklaring då? Till ja, exempel, det tror jag. Eller? Jag tror att det är på det viset att när jag blev lärare för många år sedan, då hade man särskilda övningsskolor i Sverige också. Och det var väldigt hög klass på dem, vad jag kan minnas. Och man hade särskilda lärare som var utbildade för det här. Och vi hade
klassrum där man kunde titta genom glasrutor som var stängda på ena sidan etc. etc. Jag säger inte att det var bättre förr, men... Nästan! Men vi sa också det att på trean här, hur ska vi locka unga till lärare? Alltså, då säger vår finländska kollega igen här att man måste ha en... Man måste ge skolan status och skola lika med utbildning. Det måste vara en högre status. Och nu pratar väl jag för mycket kanske, men jag brukar säga så här att skola är en skola är en skola. Och det betyder för mig att i skolan arbetar vi med utbildningsstudier och med bildning för att bli en humanistisk människa ute i samhället, så måste man också ha bildning. Men det är så väldigt mycket annat som vi gör i den svenska skolan. Mm. Är det någon som vill hänga på här om, när det handlar om statusen? Hur ska man höja statusen i den svenska skolan för att locka elever? Nu ska vi se. Ja, det går. Jag börjar backa lite ändå. Jag svarar inte precis på din fråga. Men jag satt också här... Ursäkta, kan du presentera dig själv? Ja, Petra Frank. Jag jobbar faktiskt på Dans- och cirkushögskolan som utbildar lärare i dans och annat skolämne. Så våra lärare är oftast väldigt nöjda ute på fältet för att de naturligtvis också... jobba med något som, ja, både teori och praktik. Men jag satt på ett bord här när det också var mycket finska kvinnor som visserligen jobbar i Sverige. Och de sa lite spännande saker, tycker jag, att specialpedagogen är inne redan från början nästan i skolan och fångar upp. Man har 50% av eleverna, sa ni, hade stöd väldigt tidigt i skolan som gör att man fångar upp läs- och skrivsvårigheter och kanske matematik också i tidig ålder, eftersom vi vet att de går igen i alla ämnen sen. Det tyckte jag var lite spännande. Sen tyckte vi också, man pratar väldigt mycket om lärarutbildningen, är den rätt, är den fel, ska ni göra så? Men vi kanske också bör titta på hur ser skolorna ut, hur ser rektorerna ut, vad formar de för arbetsplatser, hur jobbar vi med arbetsmiljön? Är det så vi såg i Sverige att det varit många olika personer som kommer från olika utbildningscykler då. Ja, hur tar rektorerna hand om det? Bildar man bra arbetslag? Det är naturligtvis de som har kommit på en annan utbildning än de äldre. Kommer med massa andra kunskaper. Så jag tycker skolans problem också är ute i skolan. Det vill vi sällan problematisera. Utan man vill gärna bara titta på lärarutbildningen. Men vi kanske också måste titta på hur skolorna tar hand om sin personal och jobbar med nya visioner på nya arbetssätt och så vidare. Och då naturligtvis måste jag ju slänga en slev till oss på högskola- och universitetsvärlden också. För det är väl väldigt ofta så att vi pratar om pedagogik och didaktik, men frågan är om högskolans och universitetens lärare alltid i sin praktik ger exempel på spännande annorlunda arbetsformer. Det är något studenten läser om och sen går man och prövar det förhoppningsvis på sin VFU. Men inte så ofta på universitets- och högskolekulturen. Den pedagogiska undervisningen där kanske också behöver reformeras med annat än seminarier och lectures och gör man skriftliga. Så vi behöver se över från alla led hur förändringsarbetet, våra ministers idé om en god skola måste genomsyras fram och tillbaks på något sätt. Lite så talade vi här. Mm. Någon annan som... Jag lämnar ordet fritt här så får ni... Någon... Ja. Ulla Karin Sundqvist Nilsson heter jag, Universitets- och högskolerådet. Jag ska försöka bara göra mig till röst för min grupp här. När det gäller attraktiviteten och statusen så diskuterar vi lite grann anledningar till den, ju att den har sjunkit som den ju har då i Sverige. Vi har ju också haft hög status på läraryrket en gång i tiden. Och vi resonerar lite runt att synen på kunskap har förändrats över tid. Att det är ett kvinnoyrke i ännu högre utsträckning idag. Och sen var det de här gamla klassiska sätten då, som kanske redan är kända, höjd lön. Och sen lite radikalt att dra ner på antal utbildningsplatser inom lärarutbildningen. Mm. Vill ni lägga till något, kamrater? Nej, utmärkt. Mm. Bra. Det verkar många hålla med om. Men det här att det är ett kvinno, att det blir fler och fler kvinnor i skolan då. Vad säger ni om det? Nu kastar jag bara över bollen till någon här.
Ja, absolut. Jag undrar över urvalet till lärarhögskolorna, till lärarutbildningen. Om där finns någon skillnad i det svenska och i det finska systemet. Om man nu har flera sökande att välja mellan. Går man bara på betyg eller finns det andra kriterier man försöker gå på? En egenskap som jag alltid har trott är väldigt viktig, det är ledaregenskaper. Är det någonting som man speciellt tittar efter i den finska lärarutbildningen? Matti, hörde du den frågan? Kanske är det något för dig? Ja, det sen i panelen. Ja, just det. Ja, precis. Just det. Jag tror att vi ska dra igång panelen för att hålla tiden här. Så välkomna upp. Då ska vi se Bertil Österberg, Jessica, Matti och Ann-Charlotte Eriksson som är första vice ordförande i Lärarförbundet. Det går alldeles utmärkt. Jag måste smitta. Ja, det kan vi kanske. Vad är det för? Vad sa du? Vi har en middag. På bordet. Ja. Hej förresten. Hej. Hej, hej. Hej. Jag hälsar inte på dig heller. Vi hälsar in. Men ni hälsar inte. Bertil. Jessica här också. Bertil. Hej. Helt. Jaha, då drar vi igång paneldiskussionen och vill ni ställa frågor så får ni vinka. Vi har ju mikrofoner ute. Jag tänkte börja med dig Bertil Österberg som är ju företrädare för regeringen, statssekreterare, alltså högsta politiska tjänsteman. Hur ser du på Finland? Är det liksom drömmen för hur lärarutbildningarna ska funka och hur skolan är? Absolut. Det är självklart att vi är en hel del att lära av Finland och vi försöker också titta på hur det fungerar i Finland. Vi åkte över här till Vasa här om, ja, var det förra året eller när det var, och hade en dag för att titta på övningsskolorna, hur man jobbar väldigt praktiskt och konkret just på, vi var ute både på högskolan och ute på skolorna. Vi hade ett seminarium när vi diskuterade intagningsprov till lärarutbildningen, här om internt seminarium på departementet här om veckan. Vi hade en företrädare från Finland med som berättade hur det går till i Finland med urvalet till lärarutbildningen. Så det är klart att vi ska försöka lära oss, ja, av vad man gör i andra länder och ta till oss det. Men är Finland ett föredöme? Ser ni det så? Alltså, jag kan ju säga om jag tar de här sakerna, både med prov av olika slag som intagning till lärarutbildning och övningsskolor, så det är saker som vi funderar på. Och det vi kommer att återkomma med mer konkreta förslag längre fram. Så det kan bli övningsskolor framöver i Sverige? Det kommer det att bli, så att säga. Men exakt hur det ska förslagen ska se ut här, det är sannolikt försöksverksamhet, men någon form av förslag kommer vi att lägga kring det. Okej. Okay. Matti, hur för att ta den här frågan som kom upp, hur går urvalet till bland studenter då i Finland? Ja. När ni har flera sökande till varje plats? Ja, vi har mycket. Mycket då, men jag fortsätter med engelska. Sorry. Yes, we have a lot of candidates for the teacher education and every university has an autonomy to build up their own aptitude tests. But we have two rounds when we select teachers. First, there is so-called central vakava examination, which is same for everyone who are candidates for economical field. And then we have second round in every university, and they have their own selection or aptitude tests. We, for example, in Jyväskylä have interview and two psychological tests for the candidates. But I know that we are the only unit in the Finland who doesn't care anything about the previous
career in the schools. So the other universities use the upper secondary schools or matriculations, examinations, grades for the selection of students. Ann-Charlotte, tror du att det är en väg att gå att göra hårdare kontroller eller intagningsprov för studenterna? Jag skulle säga att jag har inget emot att man väljer den vägen, men man måste börja en annan ända, som jag ser det. För det som är viktigast för mig att vi i Sverige tar till oss ifrån Finland, det är ju att vi i läraryrket är en profession som kan fatta kloka och förståndiga beslut. Det vill säga att man från politiskt håll har en tillit till lärarkåren. Och när man har byggt upp den tilliten, så bygger man ju, när man bygger en professionsorganisation där man har en stark profession, så präglar det ju sin tur hela lärarutbildningen, och det kan vi se i Finland. Och det är klart att då måste man ju också börja fundera på vägarna in i yrket. När man är en stark profession, hur ska man då så att säga ta till sig den världen som man stiger in i? Och då tror jag att man mycket väl kan tänka sig olika former av lämplighetstest som är komplement till det urval till lärarutbildningarna. Men jag tror att man först och främst måste välja att vi bygger upp yrkets status genom att ha en stark tillit till yrket. Och sen naturligtvis också, som vi hörde här Otti säga, att det handlar ju om att ska man bygga en professionsorganisation, så måste ju lärarna ha möjlighet till kompetensutveckling och hela tiden utvecklas i yrket. Det handlar ju om att gå in i ett yrke och stanna där för en ganska lång tid. Så jag tror inte att det här liksom isolerat kan tala om lämplighetsprov eller inte. Jag tror att vi måste tala om en professionskultur som vi lärare måste bära och som måste börja redan i lärarutbildningen. Och att där har vi mycket att lära av Finland. I Sverige så inför man nu lärarlegitimation. Är det rätt väg att gå då, tror du, för att... Ja, det är ju ett sätt att vara väldigt, väldigt tydlig och säga vem ingår i professionen. Vem har rätt utbildning och vem kan tala för professionen? Det är ju bara vi som har en lärarutbildning som kan fatta de kloka beslut som görs utifrån elevens kunskap och lärande. Jessica, vad säger du om att man inför en lärarlegitimation? Det har ni ju inte i Finland. Tror du att det bidrar till att öka yrkets status? Ja, det kanske det gör. Jag tycker framförallt att det är intressant med det här mentorskapet som då ingår i den här delen. Samtidigt som jag också ser det som lite tvetydigt när det också är den här bedömande aspekten med i det här stödet för nya lärare. Med introduktionsåret? Ja, att du får både stöd genom mentorskap, om jag har förstått det, men också blir på ett sätt bedömd då för din lärarlegitimation. Att det kan jag kanske tycka att det är lite då. Mm. Ja. Jag tror vi har en fråga kanske anknyter till det. Jag skulle vilja problematisera det här med lämplighet och den typen av test. Jag vet inte hur det är i Finland, men man kan ju fråga sig vad vi signalerar ut. Och att det är väldigt svårt att göra test. Vad är det vi vet att vi testar om man då ska göra en lämplighet? Enda yrkesgruppen, professionsutbildningen i Sverige, som skulle ha ett lämplighetsprov skulle vara lärarutbildning. Vi har ju inte det på vad heter det, läkarutbildning eller sjuksköterska. Är det några speciella medfödda egenskaper man ska ha med sig redan? Har man nu protesterar många här. Ja, okej. Okay. För det är ju svårt att veta vad är det vi ska testa och varför. Då undrar jag, har ni de frågor? Märker ni det i Finland att ni också kanske missar en hel del för att testet inte råkar visa det som ni har tänkt? Utan, för vi ska ju också utbilda dem i 5 år, så förhoppningsvis lyckas vi också utbilda dem i en del, hel del pedagogisk skicklighet och annat. Så min fråga är lite, vad har ni för erfarenheter och hur går diskussionen i Finland där ni har haft det länge? Ja, ska vi ta Bertil Östberg först? Ja, om man ska prata om det här med antagningsregler, så måste det finnas ett söktryck om det ska vara riktigt intressant. Och det är klart att grunden handlar om att göra läraryrket mer attraktivt. Det är ju så att säga, man har inga sökande. Vi har 5 stycken som vill bli kemilärare i Sverige som börjar utbildning i höstas. Så det är inte mycket att hålla på intervju och testa dem. Det vinner vi inte mycket på.
Så det är klart att det krävs andra saker. Vi har lanserat karriärreformer. Det är klart att det är ett sätt att skicka ut signal. Du kan göra karriär, du kan få en högre lön. Men jag tror också att man kan inte bortse från löner från huvudmännen. Har också stort ansvar. Vi kommer ju aldrig få kemilärare, kunna rekrytera kemilärare om inte yrket som kemilärare också upplevs som attraktivt. Och villkoren är ju självklart centrala där. Lärarutbildning med hög kvalitet är också bra, men det är klart man ska också vara medveten att lärarutbildningskvalitet påverkas givetvis också av vilka som går där. Det är ett ofrånkomligt samband. Jag tror att det här med legitimation och behörighet också bidrar till att höja statusen, för det skickar ju också ut signalen just när starka koppling till behörigheten att ska du undervisa ett visst ämne i en viss årskurs så måste du vara behörig. Det är ju först när vi har det här systemet som den kopplingen blir tydlig, och förhoppningsvis kan den här bristen på lära vissa ämnen också leda till att man får lite lönetryck. Men sen tror jag att det kan vara lite intressant att jobba med intervjuer på det sätt man gör i Finland. Vi säger att vi ska nog försöka jobba med det. Det handlar alltså framförallt inte så mycket om tester, utan man låter 3 stycken oberoende av varandra personer, lärare på högskolan, intervjua de som söker in, och så får de oberoende av varandra bedöma hur lämpliga de är. Det vet jag, lite olika på olika universitet, men... Men erfarenheterna från Finland är ju stort är goda här, att man kan så att säga finna välja ut de som är mest lämpade för att bli lärare. Självklart ska man lära sig mycket på lärarutbildningen också. Ann-Charlotte. Ja, och där tror jag egentligen att vi borde diskutera mer än hur man kommer in, för det är ju problematiskt med så få sökande, och det handlar ju om läraryrkets lön först och främst, men också om arbetsmiljön som man förväntar sig när man kommer ut, att den inte är tillräckligt god. Och unga lärare säger också att de inte har möjlighet att göra karriär i yrket. Men om vi nu säger att vi släpper in till lärarutbildningen, vad ska hända då? Då tycker jag ju att det är så intressant att vi i Finland ser att man hamnar på en masternivå, det vill säga man blir inte instängd i återvändsgränder, utan man har möjlighet att efter en lärarutbildning komma vidare från alla lärarexamen. Nu har regeringen infört nya examen i Sverige, och där ser vi att vissa grupper är undantagna från att hamna på nivån på master. Det tror jag är oerhört olyckligt att det har blivit den konstruktionen. Sen tror jag också att vi måste titta på det som ni pratar om, övningsskolor. Ja, vi från Lärarförbundet har inte sagt varken bu eller bä i den frågan. Vi kan tänka oss det, men vi är inte så jättepositiva, för vi ser att det skulle till så otroligt många övningsskolor i Sverige för att det skulle kunna fungera. Vi har så oerhört många fler orter som har lärosäten, så att det är en enorm organisation om det ska sättas i verket i Sverige. Jag tror att istället borde vi koncentrera oss nu på att göra den VFU vi har, alltså verksamhetsförlagda utbildningen, bra. Det är klart att alla huvudmän borde ha en VFU-samordnare. Det är klart att alla borde ha tillgång, som någon nämnde här innan, till en egen handledare, en VFU-handledare. Att alla VFU-handledare får en professionell utbildning i att vara VFU-handledare. Det brister ju på många håll idag. Så jag tror att egentligen borde vi börja med det vi redan har. Alltså den lärarutbildning vi har borde ge master, och vi borde verkligen se till att vi får en kvalitativ verksamhetsförlagd utbildning. Matti, jag skulle vilja fråga dig också hur du ser på det här med lärarlegitimation. Ja. Tror du att det kommer hjälpa? Jag vet inte. Men jag vet att I mean the selection tests, they are very problematic, because how do we know that the candidates we select have the best qualities for the teachers' work and profession? And the truth is that we don't. But we have a good situation. We can play with that. We can play with that card in our system, because we get the best one to candidate for the teacher education, but we should research more that part, or we call it the gate to the teacher's profession. That, because that gate is the most important part in our system, because if we don't get the best ones, so then we are lost. Finland, yes, we have now some research groups focused on those selection tests, and in the global context, Canada and Israel are the most developed countries where you can find the
the internationally fascinating and the strongest research groups in that field. And well, it's interesting. It's Canada. Well, Israel is easier to understand, but in some states of Canada there is strong research groups. But yeah. Men Matti, om du skulle verka i Sverige, hur ska man lyckas få de här svenska toppstudenterna att vilja bli lärare? Vad tror du är viktigast? Ooh, million dollars question, I think so. Okay, yeah, tack. It takes so much time, I believe, so we cannot build the... I mean, there's in a psychoanalytic literature, there is a myth that no one can grow up a Superman in an hour or during the night. So it means that we have to build up that kind of development very slowly, because if it's not attractive, then it takes a lot of time to get it more attractive, because it, well, Finland, as we all know, it was quite a poor country until 60s and maybe till 70s or so on. Well, anyway, it was the possibility for women and men from the lower status to get a better status in the society, and one way or another it is still so. Actually, we are living in the time, or living in the period that actually the situation in Finland can change very rapidly. So even if we still have the best ones, tror du att en Finland är på väg mot en utveckling som liknar Sverige då, eller? Ja, jag tror att I believe it's possible that something will happen quite soon. Well, the situation is now good, but well, I think the time is changing so fast that maybe in the future, maybe during the few years, the attraction of teacher's profession is not so good as it is now. I don't know. I Sverige är ju skolan ett område där det är väldigt livlig politisk debatt, och i Finland verkar det finnas mer en samsyn. Jag noterade när Anders Gustafsson pratade, så hade ju Finland reformerat sin lärarutbildning på 70-talet, och Sverige har haft reformer 67, 88, 2001 och 2011. Bertil Östberg, vad säger du om det som en förklaring att man inte låter skolan vara lite i fred? Ja, så här, jag ser på att det är just den frågan som är det viktigaste, utan det är ändå från vilka reformer man genomför. Och det är klart att den regering som jag företräder tycker att en hel av de reformer som har gjorts tidigare har varit felaktiga och har skapat de problem som vi har. Så att det är klart att i det läget kan man säga att de reformerna borde man ha genomfört. Det är ju det enkla svaret. Men det är klart att vi har gjort de reformer som vi har gått till val på, som vi sagt, som vi tror kommer leda till att skolan blir bättre. Och nu har vi ju ändrat om mycket av grundläggande strukturer och förändringar, och det är klart att nu ligger ju väldigt mycket fokus på genomförande av de här reformerna. Vi satsar på till exempel matematiklyftet, som ju sett att på ett praktiskt och väldigt konkret sätt gå in och stödja matematiklärarna så att de kan bedriva en bättre undervisning. Mm. Den typen av satsningar kommer vi att ägna oss mer åt framöver också. Men tror du ändå, oavsett om det är bra reformer eller inte, att just det här att man gör om hela tiden, att det... Ja, det är definitivt inget självändamål att göra om. Det tror jag definitivt, det är det definitivt inte, så att säga. Utan det är klart att men problemet är, jag menar, det är uppenbart att sedan... när vi tittar på internationella mätningarna så vet vi ju att väldigt tydligt sedan mellan 1995 fram till nu så har vi ju sjunkit väldigt kraftigt. De amerikanska forskare försöker sammanställa alla de internationella mätningarna, 49 länder, och kom fram till att det finns inget land där staten har sjunkit så mycket som i Sverige av alla länder som är med, när man försöker väga samman de internationella mätningarna. Och det är klart att då måste man ju göra någonting.
Vi kan se nu, kanske ser vi ser vissa positiva tecken här. Det är för tidigt att ropa hej, som man brukar säga, men vi kan ju se till exempel årskurs 4 vissa positiva tecken nu i de senaste internationella mätningarna. Och det är första gången att man kan se något form av positivt tecken i de internationella mätningarna sedan 90-talet. Ann-Charlotte, frågan om lön då, hur viktig är den? Ja, den är ju oerhört central för att vi ska kunna locka unga lärare att bli lärare och också att behålla läraryrket. Vi ser ju ganska många som hoppar av därför att man får attraktivare erbjudanden i andra sektorer i samhället. Och vi ser ju också, jag tror ingen av er har missat att vi har sagt att det behövs 10 000 kronor mer i månaden för en lärare. För det är det glapp som har byggts upp sedan 40 år tillbaka i tiden. Det vill säga under den tiden som vi har blivit väldigt, väldigt många fler lärare i Sverige. Och det har inte haft någon betydelse av att staten eller att kommunen som har varit huvudman. För båda har hanterat lärarlönerna lika illa. Så att det här är ju en lång utveckling när vi har byggt upp en omfattande skolverksamhet i Sverige. Och det måste vi ju ta igen det, för att vi kommer ju fattas 43 000 lärare 2020, säger SCB. SKL säger 50 000. Och ja, det måste ju ligga där omkring ungefär i storleksordningen. Och jag tror att, för att gå tillbaka till den diskussionen vi hade precis om reformer. Det jag tror är viktigt, det är ju att vilka reformer önskar vi i lärarkåren? Vi är tillbaka till detta med professionens inflytande och möjligheter. Vad vill vi behöva? Vem lyssnar på oss? Vilka reformer efterlyser svensk lärarkår? Vad är det som behöver göras inifrån? Och när man sen då fattar beslut om reformer, så måste man ju också få tid och möjlighet att implementera reformerna. Och jag skulle vilja säga att det spelar ingen roll vilken regering vi har, för det är alltid där man missar. Det är därför sällan reformerna blir verklighet i vår vardag. Därför att vi har nästan alla reformer är underfinansierade. Nu har vi en fråga från publiken. Ja, jag har en fråga till Jessica och Matti. När ni tittar på den svenska skolan, tycker ni att det är en plats för väldigt mycket experiment? Om ni jämför med den finska där ni liksom står för, där det inte har skett så stora förändringar. Hur ser ni på den svenska skolan under de senaste 10 åren, just vad gäller graden av förändringar hit och dit, och vissa saker man ändrat, tagit tillbaka och så? Ja, vem vill hugga? Vad menar du med experiment, tänker du? Ja, den här snabba reformtakten, om vi använder ett annat ord. Well, you have to know that we admire some parts of your system, so don't be so critical towards your own system. I mean the participation culture and so on and so on. We really are jealous for that because we don't have it. Well, if the system is stable as we have, there is some advantages because teachers can live under quite a secure situation. They don't have to be insecure before the elections and wait who are going to win. So, and how the winner party will change the school. So it's awful situation, and that's something almost all the European countries are living. Because there is polar system with socialists and conservatives parties, and their views of school are very different. I think that the problem is that we are always trying to change the whole system, or we are not going to change the system at all, as in Finland. So you have reforms every 10th years, and we have reforms every 100th year. So our problem is that we should have more pilots, and I think it's also your problems. I mean pilots. We should have more experiments with different theoretical backgrounds, with different pilot schools where the teachers and universities and teacher students are working as a triangle, trying to create something new. And then we should have more research-based knowledge of that kind of pilots, and then we could, you know, slowly change the system, because anyway the systems we have are
working one way or another quite well. So I think we should take a little bit easier and try to concentrate on that kind of experiments more. What do you think, Jessica? Vi har ju förstås många projekt som finansieras som också tenderar att sen dö ut förstås efter att staten inte finansierar dem längre. Så det finns ju mycket sån projektverksamhet i Finland. Men samtidigt tänker jag att vi i Finland har den här på något sätt den här professionella autonomin, att lärarna har ett stort förtroende och ansvar i sina skolor. Och jag tror i internationella jämförelser så är den väldigt hög. Och det blir den här positiva cirkeln på något sätt som gör då läraryrket attraktivt. Men sen, ja, jag vet inte. Det är svårt att säga om svenska skolan också att vad kunde förändras. Bertil? Ja, nej, gärna mer försök. När jag pratar om övningsskolor så tror jag att det är någonting som vi gärna kan pröva försöksmässigt att ha i Sverige. Det tror jag skulle vara väldigt spännande. Och sen se vilka erfarenheter vi kan dra av det. Jag kan gärna säga att försök är lite svårt i vår snabba värld liksom, där alla kräver resultat omedelbart och såna saker samtidigt som man vill ha arbetsro. Ibland blir det väldigt motstridiga intressen. Jag skulle nämna en sak som har med lärares profession här, och det handlar ju om den här kopplingen till vetenskap. Vi har skrivit in väldigt tydligt i skollagen att lärares verksamhet ska baseras på vetenskap, beprövad erfarenhet. Det handlar ju både om innehåll i undervisning men också om metoder för undervisningen, och vi vill gärna stärka det här. Det är ett sätt att stärka professionalismen också. Man ska kunna forska som lärare. Vi har dragit igång forskarskolor som finns då för lärare, och det ingick senast forskningspropositionen som en bestående del. Vi inrättar lektorstjänster på skolorna för de som har lissat och doktorerat. Vi kommer att ge ett uppdrag att sammanställa och sprida forskningsresultat som handlar just om verksamheten i klassrummet, metoder, vad som fungerar, vad som inte fungerar. Och det är ett sätt att stärka den vetenskapliga basen för lärarnas arbete som jag tror är en viktig del, så att säga, för en profession. Och som vi kommer att jobba en hel del med. Ja, och det tror jag vill understödja det, att det är ju jätteviktigt. Samtidigt måste man ju komma ihåg att 20% av alla studenter på landets högskolor och universitet går på lärarutbildningen. Och det du beskriver, Bertil, är ju en droppe i havet jämfört med de forskningsresurser som ligger på andra institutioner. Så att på något sätt måste man ju börja bygga en rejäl grundplåt, ett grundbidrag för varje lärarstudent som också kan kopplas till forskning, därför att det är ett eftersatt område sedan lång tid tillbaks. Jag tänkte ställa en helt annan typ av fråga om med fokus på eleverna. Ursäkta Ann, vi skulle ha en publikfråga här. Ja, okej. Hej, jag har bara två korta kommentarer som jag tänker att ofta glöms bort. Är att i samhällsstrukturen, att i Finland är det ju det är läroplikt som gäller, oppimisvelvollisuus, och i Sverige är det ju skolplikt. Så bara i samhällsstrukturen att i Sverige ska man vara i skolan, alla ska vara i skolan. Och i Finland är det läroplikt, så att man ska lära sig. Så jag tänker bara att det är... Och de här är på inget sätt motsägande, men liksom bara en kommentar liksom som är i samhällsstrukturen och mycket i lärarutbildningen och syn på lärare och vad man har för förtroende som person och vad media skriver och sånt till exempel. Så skolplikt kontra läroplikt. Och en annan sak som jag tänkte att ofta också glöms bort är att i de här undersökningarna, PISA och så, där Finland gör väldigt bra resultat, så är det att Finland inte har lika många elever med invandrarbakgrund. Och Finland tar inte emot helt enkelt. Så det är liksom på så sätt fördel i de där undersökningarna, för att kunskapsutvecklingen och språkinlärningen hänger inte ihop och går inte lika fort. Och då också finska elever kanske årskurs 9, så eftersom det finns färre procentuell andel invandrarbakgrundselever, så ja, kan vara också en, ja, inga värderingar, men att bara två kommentarer. Tack.
Spelar det roll för resultaten? Ja, liten roll. Ja, men Finland är ju inte bättre på att integrera de som kommer dit från andra länder i skolan. De skillnader mellan de som är födda i landet och som kommer från andra länder, den är ungefär lika stor i Sverige som Finland. Men vi har ju då i PISA varit 3-4 gånger så många med invandrarbakgrund. Och det påverkar ju några PISA-poäng. När vi räknar på det här tror jag det gav 500 PISA-poäng här. Okej, om vi ligger på 500 och Finland är på 535-540 så... Det förklarar en liten del av skillnaden. Så att, och jag tycker det är viktigt att komma ihåg det, för ibland, ja, jag säger inte att du sa det, men ibland säger man att okej, Finland tar inte emot några flyktingar, så det är klart att de inte har några problem. Det förklarar en liten del av skillnaden, men den mesta den skillnaden kan man inte förklara på det sättet. Vi tycker att skolplikt också ska innebära att de lär sig någonting, det är alldeles självklart. Och vi tror ju att om man är i skolan så lär man sig mer än om man inte är i det. Och speciellt om vi förändrar och förbättrar undervisningen så lär man sig ännu mer. Ja, men till den bilden som jag tyckte var väldigt intressant att höra så vill jag ändå bara säga att det som också skiljer väldigt är ju hur tidigt man sätter in resurser för elever med behov av särskilt stöd. Där är ju Finland ett föregångsland att man börjar väldigt, väldigt tidigt och man har en kontinuitet i det. Vi har ofta insatser men de är mycket mer kortvariga i Sverige för våra elever. Sen tror jag Bertil att en femtedel brukar man säga är förklaringen för skillnaden mellan elevunderlaget. Det var ungefär vad jag sa. Jo, jag tänkte det här med eleverna. Jag tycker själv när jag är ute i skolor att svenska elever är väldigt frimodiga och ifrågasättande och så. Är de det i Finland? Det har vi också i Finland, men jag kanske tänker mig ändå att ni i Sverige uppmuntra det här kommunikation och diskussion på ett annat sätt än vad vi gör i Finland, att det borde vi bli bättre på. Yes, indeed. I think the biggest difference is that you ask from the pupils questions or give them more space to express their opinions and so on and so on. But our teachers don't. That's one of the critical points in those schools. The research after research are telling us that pupils are not happy for the situation where teacher doesn't have enough time for them. And well, it's logic because a teacher is teaching and you know she or he is much more concerned of what can the pupils achieve the aims for teaching and not for the I don't mean that the teachers are not interested in how the pupils are what kind of opinions they have, but they don't have time in the school to do it, at least they think so, and that I think that's the big difference. But when you go to classroom in Finland, it's quite informal interaction between teacher and pupils. So in that way, I don't think there is a big difference. But in the way teachers are, you know, reflecting or approaching their profession, there is, I think, a big difference. And there you can see the cultures are being decades different, have been developed decades very differently. Mm. Men jag menar, kan det vara en fördel för eleverna när de kommer ut i arbetslivet sen att ha den attityden att ifrågasätta och så? Mm. Ja, en fråga från publiken. Ja, jag heter Olle Högberg. Jag är gammal lärare utbildad i Finland och så jag arbetar här i Sverige hela tiden då till pensionen. Men jag ville fråga någonting om lärarutbildningen på grund av en förekommande anledning här. Vi satt i vårt bord här med en dam som var engagerad i det här projektet i Sverige att skapa en elitlärarhögskola. Är det inte då motsvarande som Handelshögskolan? Och när jag var utbildad i Finland så var seminarierna lika och jag antar att de här 10 utbildningsplatserna i Sverige, de är så att säga jämbördiga, antar jag. Och jag antar att det är samma sätt med Sverige, att lärarhögskolorna är så att säga likvärdiga. Men då är ju tanken, om jag förstår rätt, då, att vi skulle kunna ha en elitlärarhögskola i Stockholm motsvarande för Handelshögskolan. Och att det då skulle stimulera åtminstone enligt de som tror på det. Jag tänkte fråga här Bertil och Matti och kanske andra också hur ni kan se på det, om det är hur man ser på den saken. Ja,
Ja, jag vet inte om jag har något färdigt svar på den frågan. Alltså om man vill starta det så får man ju ansöka om det hela, och sen kommer det att ske en prövning av vilken vetenskaplig grund man har och vilken kvalitet det kommer vara här. Och vi får se när det kommer in ansökan. Vi har ingen färdig ståndpunkt i det. Ja, en till fråga. Ni andra svarar på det. Okej. Jag vet, på 30-talet skrev en engelsk pedagog en bok som handlade om den gode läraren, heter boken. Och han föreslår ju också att alla lärare borde gå i psykoanalys. Och det är väldigt tungt alltså då. Men lärare handlar ju om att, alltså läraryrket handlar ju om att möta eleverna. Och det här med personlig utveckling, att få förstå vem man själv är en nyckel till att möta de andra. Hur ser ni på det i Finland och i Sverige? Vad gäller då någonting åt det hållet som ni eftersträvade? För jag tror att det är otroligt centralt. Man kan vara hur utbildad som helst. Man kan ha vilken utbildning som helst utan att kunna förstå och möta eleverna. Det får bli sista frågan. Alltså, jag tror absolut att vi som lärare behöver kunna gå tillbaka och ha en handledare och en mentor regelbundet. Sen kanske man inte behöver gå i psykoanalys för det, men alltså det behövs en organiserad verksamhet där man får tillfälle till reflektion över sin egen professionsutövning och också möjlighet till personlig reflektion naturligtvis, och möter jag eleverna i det. Och jag tror att vi kommer att se allt mer kollegialt lärande framöver. Marcus berättade ju om learning study där han jobbade. Men jag tror också vi behöver gå tillbaka utanför klassrummet och titta på oss själva. Ja, då tackar vi panelen för att ni kom. Och då ska jag lämna ord till... Just det. Innan ni allihopa lämnar så tänkte jag säga några ord. Jag är alltså en av medarrangörerna till det här seminarieserien. Jag heter Kiita Högnabba och jobbar som press- och kulturråd på Finlands ambassad. Och jag måste be att få tacka alla panelister och alla föredragshållare för en fantastisk eftermiddag. Och som tur är så var det här ju inte det sista i vår serie, utan det här var det tredje. Och följande kommer att vara den 19 april. Ni har fått en broschyr om det, en liten lapp om det. Och ni är hjärtligt välkomna till det. Det kommer att handla om den så kallade 10:e klassen. Den 10:e klassen då man ska fundera på vad man ska göra med resten av sitt liv, eller åtminstone början av sitt aktiva liv. Och det är ett lite kortare seminarium, det är 1,5 timme, samma ställe. Anmäl er gärna redan nu om ni är intresserade, det finns en sån här liten lapp. Skillnader och likheter var väl kanske det som jag tänker på mest när det gäller den här eftermiddagen. Och det där slående är ju att likheterna är ju betydligt fler än skillnaderna. Ni som är professionella så kanske ser det lite mer detaljrikt än vad jag gör det. Men att skillnaderna mellan våra skolsystem är ju inte speciellt stora. Samhällena ser annorlunda ut. Det är ett faktum. Det var någon som nämnde att lärarstatusen är högre i Finland. Vi får hoppas att så förblir. Intressant, Matti, att den inte försvinner, den här statusen, utan att den tvärtom stiger, ökar här i Sverige. Någon nämnde att det finska samhället är mer auktoritärt som en förklaring till framgångarna i de här olika studierna. Där skulle jag säga att kanske Sverige är undantaget. Jag har erfarenheter från andra länder, bland annat Tyskland, som är ett betydligt mer auktoritärt samhälle än vad Finland är. Men det har nu inte åtminstone visat sig i de här olika skol- och utbildningsstudierna. Det handlar om strukturer, det handlar om ett av samhällets mest komplicerade områden är att hur man i ett samhälle där informationsflödet är så enormt, att hur man ska utbilda sina elever är ju en process som man inte finns inga lösningar som man kan importera direkt från ett land till ett annat.
En annan sak som jag tänkte nämna var att jag har själv gått i skola i Sverige, och den stora nyttan och den stora det som jag lärde mig i Sverige, det var på 70-talet i Västerbotten, var grupparbete. Jag kom från Finland. Jag var 10 år gammal, och det var grupparbete och sociala färdigheter. Jag tror att det är någonting som den svenska skolan är väldigt, väldigt bra på. Och det där, sen återvände jag till Finland, och det där, det måste jag säga att mina betyg blev lite lägre när jag återvände till Finland än vad det var i Sverige. Men jag hade kanske lärt mig tala lite mer inför publik. Till slutet så tänkte jag att jag skulle säga ett litet skämt. Jag vet inte om det är så hemskt lyckat, men man kan ju alltid försöka. Skolfester så är ju alldeles underbart när de är föräldrafria. Det kommer, måste vi alla erkänna och komma ihåg från förr i världen. Och kanske man nu borde efterlysa i Sverige såna här reformfria skolor med lite arbetsro. Tack.